Hur var inte det en träff alltså? Vet du vad jag tycker hade varit kul? Om vi Berätta. drar upp ett stort gäng och så kör vi en in-house kodmatch. Det hade jag tyckt var kul. Ja, det tyckte var kul. Så, oh my god. Here you have your money. Vart är Eris någonstans? Jag tror han gillar väl inte det här kodet va? Eller? Gör han inte? Jag för mig han sa att det sög. Han är faktiskt bra på kod. Han är riktigt bra. Jag har ingen chans med den här stora jävla bössan alltså. Nej, jag tror jag köpte det typ också så här 100 euro eller nej, vad kostade det Volt Edition? Jag köpte Volt Edition för, vad var det, 70 euro? 70 dollar. Och sen igen, när man har spelet så måste man köpa Battle Passet. Mm. Det är ju helt otroligt faktiskt. Det är stört. Det är fan rån alltså. Det som stör mig mest är att alla inte börjar om från början. Att man har sina vapen. Mm. Det som stämmer mest om att MB2 vapen är med från anledning. Here you have your money. De har ingenting att göra. Alltså, det är din mammas. Here you have your money. Alltså, jag är ju bara tur hela tiden. Jag är bara noscopa. Here you have your money. Det som är så jävla bajs. Det bästa FPS-spelet i år. Battlebit. 100%. Billigt. Enkelt att förstå. Here you have your basic. Inget tjafs med grafiken heller. Det är bara ren och skär FPS. Japp. Love it. Fucking love it. Ja, grejen är att jag är typ på att börja grinda igen. Tjenare grabbar! Tjenare! Då har vårt game är klart nu. Nej, Norge Dino. Jag har gjort alla oss samma artist. För bra nej men typ på ett spel som typ Red Dead Redemption. Tack så där mycket. Tarsan, nice Jurik Bicep, Figo, Big Up, Pang Pange och Hans-Erik von Dammsugare. Tusen tack grabbar. Tusen tack. Here you have your money. Tror han är svensk? Han är norsk, larvar. Han är norsk. Here you have your money. Varför kan jag inte klicka någonstans? What? Hallå, jag kan inte klicka någonstans när jag är i lobbyn. Är det normalt eller? Jag vet inte. Jag måste göra en klass, jag tryckte cancel. Okej? Okay? Mm. Here you have your money. Det är klart min ryggbrorsan har den i Bosnien men ovärt att åka dit. Ja du, alltså vad är det för tema du kör? Är det realism eller vad är det för typ av... Fan, jag har ju kört alla mina, han kör ju lite mer realism-stuket. De har tagit bort tuning i alla fall, det är ju nice. Och sen när du ska boka tatueringar så är det alltid sån jävla väntetid också. Om du ska ha en riktig så här, riktig topp. Du vet.
Det är över ett års väntetid typ. Men han jag har alltså, det är... Så, han är den jävligt här skulle duktig, kunna han är snabb. Med nu då. Och jag brukar få liksom, om jag skriver till han nu idag så brukar jag få så här. Ibland kan jag få typ så här dagen efter. Och ibland kan det vara typ så här 2-3 veckor. Oh. December. Ja, men du ser ju, Dino. Du ser. All right. Jag gjorde klart min rygg, okay. Fan är det? 3 månader sen typ, kanske, eller? Jag startar nu, är det okej? Okay? 2-3 månader sen. Mm. Mm. Nu ska jag ha en liten break, tänkte jag. You have jag orkar inte någon mer, alltså. Jag tycker det är ondare för varje gång man kommer dit, alltså. Let's do it. Hop it in the bends and zinnen. Får man se? Sure. Är det någon grand final i CS2 idag? Afghan invasion. Wow, Afghan. Vilken jävla tatuering, Tim. Ja. Vad ska jag säga? Ja, bror. Okay. Kaffe och Chabo, tack för resubsen. Och Kosken. Hur lång tid tog den då? Femton timmar kanske? Gjorde det ont eller? Längst ner, alltså tramp stamp området. Alltså, det är fan, det tycker jag topp 3. Jag tycker det är så jävla ont. Här nere precis över stjärtskåran, du vet. Det här, det tyckte jag var horribelt. You have your money. Let's do it. Holger ska vara bästa bästa. Jag har en riktig nörd i min polare till mig. Så säger det. Holger är bäst. Ja, det är den jag vill, det är den jag vill ha. Mm. Level 37 bara rakt av. Nej. Vad fan? Det är zoomscope på den här jäveln. Har ni några XP tokens igång? Nej. Kan jag sätta igång? Ja. Om du klickar escape och sen 3. Här har jag XP. Nu sätter jag igång 2 stycken. Vad för fan, gånger 5? Gånger 5? Ja, jag har ju skitmånga. Det här, alltså jag, fan vad jag, kod. Men alltså, det är nice ju. Jag fattar inte hur folk redan är, alltså level 55. Mario är en utav dem, han var, vad han igår? 52. Så nu är jag igång, jag är quickscope god. Jag fattar ingenting, jag blir ju skjuten i ryggen hela tiden. Det är skönt bara för att visa mig. Får man lika mycket XP hardcore som man får här? I hardcore? Varför skulle vi köra hardcore? Folk dör väl på en kula då? Ja, det är bara att köra SMGs utan att sikta. Det är bara att köra hipfire bara. Då är det så jag antar att man inte får lika mycket XP. Alltså folk bara kastar granat. Jag vet inte fan. Ta den här, ät. Ta den också, ät. Oj, det var, ja, det är Claymore. Ta den här. Ta den här.
zombies och farmar XP. Är det snabbare? Kan man köra flera i zombies? Vad fan har hänt med mitt skåp? Ja, det är som Warzone. Jag gillar inte det zombies gameplayet. Det är inte nice. Inte? Nej. För jag vill ha level, jag vill ha nytt vapen. Men Howl, du får joina vår lobby om du vill. Och carry oss. Han har lagt claim och så ligger han 3 meter bakom när de väntar. Alltså. Fan, ligger han som ligger på... Rebirth. Vad då är zombie-modet i Warzone, eller vadå? Ja, det är bajs, alltså. Jag hade typ varit down och göra det, bara för att kolla hur snabbt det går. På levla. Jag testade det. Men det är så jävla tråkigt, du dödar bara zombies som är skitdåliga, det är liksom ingen utmaning. Jag dör ju bara i ryggen hela tiden här. De tar ju bara mina kills här. Kan jag ta en UAV? För jag vill bli 37, jag vill ha den där Holger. Holger, ja. Bro, det är bara... 5 december till sig att bli till level 5, va? Eller 55, vad menas med det? Varför skulle det vara en limit på levla? Eller vadå? Ja, det var någon som skrev det i min chat. Eller Howl skrev det, han är ju jävla nörd när det kommer till kod. Så han vet väl. Jag sitter fast. Alltså, ser ni vad jag gör, eller? Får man mer XP om man står på objektiv? The fuck? Såklart. Då ska jag stå på objektiv nu. 10 XP. Tja, bror. Och är bara 10 XP. Hej. Jag hade ingen claymore. Jag gillar inte att det inte finns en 24-7 playlist på typ en god bana. Jag vill ha Rust igen. Fast Rust 24-7, man blev ju fan yr till slut ju. Nej, det var så jävla kul, bro. Det är ju mycket kill. Ja. Det är roligare med Rust än de här, Imo. Jag håller med dig. Yep. Oh, jävlar, de sitter hur många som helst här. Tack för resubben, Fluxan. Thank you, Brody. Tackar. Jag tyckte att det här spelet var roligare när det var i beta.
Ja, jag sa också det. Det var mycket roligare då. Han måste gå och campa alltså. Det här kunde ha varit en DLC också, som du sa, Per. Ja, verkligen. Det är, alltså, det är inte direkt en change på något sätt i grafik. Okej. Okay. Det är ingen change på det sättet på något sätt. Det är liksom, det är same shit du har varit i 4 år, typ. Det som tiltar mig mest är att alla, att folk har behållit sina vapen. Mm. Det är faktiskt rätt. Att alla inte börjar om. På ett. Close one. Nu när det är helg också, är det inte dubbel XP då, eller? Ingen aning. Är det för mig att det var så i COD? Att varje helg så är det dubbel XP? Så kanske var det förr i tiden, men nu ska de ha betalt för allt. Det är den. Jag ska köpa såna extra... Va? Jag spanar i dem! Vad hände? The fuck? Fan, jag har på den. Jag gillar, alltså jag saknar den snipen som han lirade i betan, den lång, inte longbow, den andra långsamma jäveln. Den ja. Saknar jag. Bro, han har sån aim assist när han skjuter på han framför mig så träffar han mig också. Ja, där satt han. Okay. Jag ska kolla på dem. Mm. Kolla snap med ljud. Vad har du gjort nu? Vem skrev det? Honken. Han skickade en tillbaka blick ifrån Perra. Han satt och bajsade på din toa och inte torkade sig. Ja, det är klart han gjorde det. Jag vet fortfarande att det är något lurt. Det spelar ingen roll vad han säger alltså. Tills han säger så här, okej då, jag kan erkänna. Så. Nej, Honken gjorde det. Honken var på besök hos Perra. Men var förblir för att tala om att det inte fanns något toapapper. Så han bajsade och så drog han bara upp brallorna så gick han hem med bajs i stjärten. True story. Fan vad äcklig röv. Det var när vi kom hem från Norge, när vi hade varit och hälsat på Tim. Så hade han suttit och tjatat i bilen hela vägen hem. Bara, jag är så fucking bajnad, jag måste spränga din toa när jag kommer hem. Jag bara, ja, kör. Så det första han gör när vi... Så folk... Vem joinade? Ja, vänta, jag måste... Oh, tack för subsen, jag måste muta gubben. Alltså folk kommer tro på det här, ni kan inte sitta och säga sånt. Nej, jag säger bara vad jag har blivit berättad, jag återberättar bara. Så muta han också, alltså äcklig. Vad för typ av nivå, vet du? Du bajsas... Och inte torka sig äcklig. Ja, alltså jag menar, alltså det är bara mänskligt, tänker jag. Bara så. Vad så? En bror, ja, strumpa, någonting kan du ju offra. Nej, men alltså, jag tog strumpan. Och sen jag fick inte lämna den, för då hade jag lämnat spår. Så jag la ner den i fickan. Men vek, alltså såhär, använder du strumpan först så veker du på hälften så torkar du igen och sen... Ja. Jag fick ta strumpan. Mm. Och sen torkar jag mig ärsligt. Erkänner du nu? Jag torkar ju mig med strumpan. Hey, you have your Det var ju det.
Men hur många vik eller många torkningar blev det med strumpan? Nej, det blev ju bara två, men jag fick ju torka hårt som fan. Sen han körde in handen i strumpan som en docka så, ni vet. Ja, den är fan bra. Ja. För alltså Perra hade ju ingenting. Alltså han hade ingen handduk så han kunde nå eller någonting. Ja, fattar. Mm. Så det blev strumpan. Jag är helt sjuk med snipern alltså. Jag är sjukt dålig med den. Gör du med den? Ja. MCV är fan litt. Synd att man... att jag inte kan använda den. Det är ACR. Det stod MCV när jag plockade upp den. Det där momentet respekterar inte jag. Man ser ju inte ens. What the fuck, mannen. Man ser inte ens vad som händer på skärmen. Jo, men det är OG ACR. You have your money. Alltså, jag är ingen kodder, boys. Jag vet inte vad ACR är. Om jag ska vara helt ärlig. Nu låste jag upp någonting här. Vad är det? Decrypt. Är det vapnet du pratar om, Honken? Nej? Decrypt, nej. Nej, alltså, den hette bara så. Jaha, jag vet inte. Vilken är det? Jag vet inte. Hur vet jag det? Nej, jag vet inte. Battle Pass. Hallå, jag ska vara med. Jag skiter och ge mig. Jag måste spela istället. Nej, håll käft, Dicky. Vänta lite. Nej, jag ska ändå dra. Vad är det här? Decrypt Black Cell. Jag också. Åh nej, jag tänker på No Limit slotten. Decrypt. Avbryt sökningen, Per. Avbryt. Ja. Weapon Blueprint. Är inte det den här som du tyckte såg ut som en famas? Är det den? Titta. Jag vill veta vad vapnet heter. Kolla. Ja, det ser ut som en famas, men jag vet inte om det är den. Vad heter vapnet? Jag vet inte, den hade något coolt namn, Decrypt. Ja, hej då pojkar, hej då. Ha gott, ha gott, ha gott. Käft det, Decky! Käft lite! Hej då, Decky, love you, dude. Love you. Hej då, jag också. Ha gott, hej då, Nor. Hej då, friends, I love you also. Hej då, hej då. Många bitches of it, bitches, honey. Är det den? FR Avancer? Nej, det var inte den jag menar. Men var det den? Jag vet inte fan. Är det den? DG58? Nej, jag vet inte vilken jag ska spela med. Jag tycker att M4-an är fan bajs. Och sen, den här kan man inte spela med för att den är recommended, men den är baselocked. DG kan jag inte spela med heller. Baselocked. Farmasen inte heller baselocked. Kan en broder bara få testa lite olika vapen? Varför ska allting bara... MCV... Ja, jag tyckte den var... Jag körde ju den nu. Den var ju god. Hur många bitches över där bitches har jag redan fått däcka? Claim F20. 5 tokens required. Vad fan betyder det? Finns det liksom inget nice man unlockar här i sin battle join pass? Party. Vem är J? Vem är J? Det är en pooler till mig, men han är jättebra så han kommer bara carrya. Bara så. Ja. Hur många bitches, hur många bitches har jag redan varit? Ser ju, han är level 53. Ja, lite löket faktiskt. Du är level 29, Honken. Vadå? Du spelade länge igår också, Honken. Honken, mitt ärsligt. Du spelade länge igår alltså, och du bara 29. Jag tänker, jag måste bli level 37. Okej. Okay. Men jag menar inte så. Jag menar bara att du spelade länge. Alltså, mitt mål är att bli 37.
Jaha, jag tror du menar. Oof, du spelade så länge och blev så lite level. Nej, alltså, nej, det är så nej. Vad är det för jävla pisskarter, gubbar? Shake it wicked. Yeah. Walla. Walla. Varför började jag säga så? Walla. Nej, jag vet inte. Tycker det är lite kul. Unlock Striker, level 12. Dra helvete. Fan, unlocka olika scope så måste du ha ett vapen i en viss level och det är fan... Kan jag bara få spela lite, eller? Ja, man känner ju så. Nu det, är jag fet, det är fet dåligt, Salle. Köp det inte. Sluta. Nej, men det är inte värt $70, alltså. Sorry to say, men nej. Jag tycker det är kul. Jag tycker det är jävligt kul. I think it's fun. No, you don't. Yes, I do. Nu ska jag spela Striker med noll attachment som skadar som en vattenpistol. Jag tittar på min egna stream bara för att se hur jävla dålig bitraten är. Shift lite. Walla. Walla. Nej, men nu har jag fel vapen också. Nu har jag 21 Savage Gun. Det är bara 832 kulor. Oh, han sitter bakom dörren som en liten nörd. Den här är till och med bajs close range, alltså den här striken och så. Nej, fy fan, tänk inte spela den jäveln. Så. Färdiglekt. Åh, oh, nej. Han sitter i fem. Ja, ah, han sitter. Alltså han legit sitter där inne och håller en vinkel. Bro, de är bakom. Harry shot. Du behöver inte levela den till 12. Om du går in på scope och trycker på den så blir det en challenge att du behöver klara två dailies. Kan jag göra så med vapen också? Or not? I'm taking fire. Nej, alltså jag håller bara in W. Jag gör ingenting. Man ser knappt vad som händer på min skärm. Nu är det 8000 bitrate du har lagt till. Ja, men vad fan. Nu måste jag jämföra med er. Är du live, Håkan? Ja, jag gick precis. Silver eller bly? Ja, men det ser ju fan lika dåligt ut. Nej, jag vill ha MCV eller Holger. Det är liksom, det är de vapnen jag strävar efter. Jag säger det, Per. 6000 är max, alltså. Nej, men jag bara... Det är tråkigt att man inte kan... För man ser ju inte ens vad jag siktar på, fattar du? Innan lera mina. Ops. Bollocks! Fuck är det där? Whippa den. Den här mappen är faktiskt hundvatten. Den här är inte så nice på hardpoint där inte faktiskt. Fast det är en mapp som jag tycker ännu mindre om. Fast jag vet inte vad den heter. Antingen så är det Wasteland eller så är det Karachi eller Underpass. Den har den är typ lite snöig. Jaha, jag vet inte vad du menar. Glömt av vad den heter och. Det är för mycket dåliga kartor. Som var bra back in the days. Vågar ju inte pika för fan. Det är bra kartor där. Subbase, är det så den heter? Nej, subbase också. Det är där med båtar. Men jag tror du menar den som är med tåg eller? Jag vet inte. Jag tänker du menar... Den är så dålig! Den har tåg i mitten. Ja, det vet jag inte. Tyckte den var kärt. Är ni inte här? Nej, jag kan inte paja glajerna heller. Paja glaj. Yeah. Whippa den. Men han ligger där, alltså. Vilken nörd. Vilken nörd.
fucking nerd. Grenade out. Grenade out. Check fire. While rain helps. Hello. Grenade out. Harry, you have your money. Harry, you have your money. Grenade out. Men är han här eller varför är det en sån... I'm taking fire. Jag hinner få en kill och så dör jag. Hur blir inte människor flashade när jag kastar in en flash i fitt hålet? Fitta, det är så mycket folk här! Inga skott heller. Fuck off lite. Den här striken är fan, alltså den är fan useless. Kan ni bara säga så här? Kan ni känna er stressade från ingenstans och bara känna er helt stressade? Va? Alltså bara känna er stressad. Typ hela tiden. Är det så? Ja. Jag bara känner nu, jag känner mig stressad för ingen anledning. Om jag ska ha något, alltså om det är någonting jag ska göra, då är jag stressad ända fram tills det händer. Vadå, vad menar du med stressan? Nej, bara att du inte kan sitta still eller vadå? Nej, bara så en oro typ. Nah, bro. Jag har rökt så mycket hash, mannen. Oh shit. Ingen gangster, jag röker bara Hulk. Din polare köttar ju för fan. Ja, han är grym. Ja, men han har den... Den jag snackade om innan. Den bursten. Vad är den heter nu igen? GR. Jag vet inte. Alltså man behöver ju sätta typ 12 kulor i bröstet på någon med den här striken för att de ska dö. Är folket då? Hur fan ska jag få den till level 12? Jag kan inte ens få 12 kills. I'm taking fire. Räcker tills jag blir yr. Frag out. Jag sprängde mig själv. Den är sjuk. Svara Toto Lenti. Det här vapnet är så dåligt. Bror! What the fuck? 40 nades alltså. Vad gör Bloody? Blundy? Ah, oh, Bloody. Bloody hell, man. Den enda chansen att jag vinner en duell är att de missar. För outdamage gör jag fan inte med den här. Kolla. Jag vill ha det vapnet. Hur fan får man det? Men aj. Det är ingen idé att skjuta härifrån med den här. Fan katastrofal. Comeback revenge.
Harry, you have your money. Switching mags. Ammo here. Grenade out. Kolla bro, alltså det är 8 kulor, han går inte ner. This is fucking ass. This is fucking dog shit weapon. Fucking dog shit. Men varför ligger han där i? Harry, you have your man. I'm taking fire. God damn. Men varför kastar hon så mycket nades? Det är liksom, det är inte en chans att vinna en duell med den här. Om jag inte skjuter dem i ryggen typ, eller att de missar. Jag måste... Jag måste ta reda på om man får den där GR58 eller vad den heter. Inte bara levla? Nej, för det är typ daily som man måste göra, fick jag höra. Dailies? Ja, du får säga daily missions ju. Du får typ så här kill 5 person with Semtex och sånt där ju. Carlito, Sefsy, Gibson, Ogster, Maxen och Fille. Tusen tack för resubsen. Ge oss en rast nu då. Vänta, jag ska kolla här. Är det här mina dailies? Ser du, det är såhär get 20 operator kills with SMGs, blind 2 operators with flash grenade. Men jag vet inte, är det sådana man behöver göra? Ja, här! Complete 3 daily challenges to unlock DG58. Åh! Har jag sämt det? Jag ska ha sushi, bro. Fy fan, jag får min terminal alltså. Har du telefonen hvis du har terminal? Bro, jag kan inte ens ha Semtex. Jag måste unlocka Semtex. Kan du gå ut i lobbyn? Jag vill också titta. Ja, jag vill se vad jag vill ha. Lämna Per. Ja. Tack. Get, vad är operator kills? Det är väl bara vanliga killar? Är det bara vanliga kills? Mm. Vart ser du dina missions här? Jag har rätt på skärmen, daily challenges på vänstersidan. Men de visar inte allt. Vart har ni cammen på det här? Get 3 operator kills with lethal equipment. Jag ska få blind 2 operators with flash grenade. Och sen get 20 operator kills with SMGs. Och sen kill with secondary weapon. Nej. Men hur vet du vad du behöver göra för att unlocka det vapnet? För att jag, om du trycker, ser du, select new armory unlock challenge på femman. Nej, armory unlocks available at level 25. Add to queue. Eller? Ja, jag måste vara level 25. Ja, den är lite aktiv. Så nu. Ja, du får göra vilka aktiv. Det var för att unlocka Semtex. Nu är det för att unlocka den här. Ja, det är bara köra. Jag måste levla. Ja, okej. Okay, jag ska köra SMG. Jag ska flasha 2 pers. Jag ska få 5 HS med secondary. Men då måste jag måste fixa flash. Men jag kan inte ha flash. Okej.
Se till när jag kan starta, gubbs. Ja, kör. Du kan starta. Ja. Alltså, snälla, ge oss en terminal nu då. Vänta, det finns inga playlist. Vänta. Nej. Hardpoint är bäst, eller hur? Eller vill ni att jag lägger in lite mer game mode så att det blir lite blandish? Kör typ hardpoint, kill confirmed och domination typ. I fix. Hardpoint. Fan vad du pillar, jag bara blev utkickad ur min loadout hela tiden. Så. Ja, men... varför har de gjort så för? Att det blir så. Det är dåligt. Kör ni på Steam eller Battlepad? Eller vad säger jag, Battle.net? Bara nu. Battle.net. Bara... Incompatible modifications will be removed. Oh, jag kan inte ha dem där samtidigt eller vadå? 20 kills med SMG, den SMG, alltså den är bajs den jag har. Den är totalt dog shit alltså. 20 round mag. Ja. Och det är otroligt bra. Det behövs 19 kulor för att döda en. Mini, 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 mo. Oh fuck, gå och knulla. Gå och knulla, Ara. Okej. SMG-gibbet nu då. Använd de gröna XP-boosten, det är för vanlig rank. Men jag har ju redan igång två ju. Den och den, jag har ingen gröna. Hur fan byter man till... Ja, ah, default är där, okej. Okay. Jag har aktiverat Battle Pass är dubbel XP. Har du ens Battle Pass? Jag antar det. För jag kan också göra det, men jag har inte Battle Pass. Fast jag tror det finns en free, du vet. Oj, oh, jävlar, det laggar. Your loadout will change next time you spawn. Va? Varför gör? We lose an alpha. Ja, alpha. En gun. Då kom han där, men LMG. Nah, can't defend. Det här är bajs alltså. Jag gav upp på strike grejen så jag fan panik. Min SMG är så bajs alltså. Min Toto rent. Aha. Måste ladda efter varje jävla kill också för det är så lite skott i den här. Frågan är, ska jag bara ligga på A och kampa och ta folk som springer in? För fan, vart jag än går nu, jag får ju bara, det är någon... Men så får jag assist också. Brysch, de håller sig borta. Där är du. Också på dig lite. Jävla hubbe. Nej, jag kommer inte klara av det här nu alltså. Jag
Det här kan vara den sämsta banan. Nej, jag gillar den här som fan alltså. Mm, riktigt dålig den. Det är bara, det är för mycket skit alltså. Men det är bara att jag kör fucking bajsgun alltså. Ja, kom till Amerika. Kommer de där? Nej. Okej, inte det där nu. I'm taking fire. Nu cappar de A. Jag har typ inte fått en enda kill. Jag ska hålla mig till snipern. Men... Jag tror fan att inte jag ska få killen eller. Cappar vi här Per. Åh! Oh! Kan du inte spela SMG? Men... Jävla nöt. Ah, oh. Nej, nej, vad är det han lurar med? Vad är det här för gubbe? Walla, det är Miami. Hä? Bro, han alltså, fuskar ju! Ja, du är det är ju någon som fuskar. Tiden. Han fuskar ju! Är det han Ace eller? Ja, han har ju VH. Ja, ah, det är därför han. Ja, han har VH, bror. 100% han har VH. Ja, för jag testade det vapnet som han dödade mig med nu. Jaha, jävlar ja. Satan var han. Ja, han fuskar ju. Varför var den här till god? Switch of mags. Det är faktiskt lite nördigt. We're losing Charlie. Taking effective fire. Det var inget lall att han hade det alltså. Nej, jävlar man prefirade. Ja, är det han Ace som ligger längst upp i deras lag? Ja. I'm taking fire. Bro, alltså så kör den här jävla MG:n. Den verkar ju döda jävligt snabbt. Hur fan kan man tycka det är kul att springa runt med VH då? Har du testat någon gång? Nej. Men är det kul? Va, jag har aldrig provat. Nej. Joho du! Nej, inte på grund. Det har jag. Kolla! Bro, han vet, han kommer ju ut. Alltså, helt otroligt. Fuskar sönder alltså. Spelar han med kontroll också. Inbyggd aimbot. Ah, vad nördigt det här är alltså. Switch in mags. I am reborn again. Den här banan suger. Hur är det här? Alltså jag kan inte vinna en duell om inte jag skjuter någon alltså, i ryggen. Jag tycker det här vapnet suger fucking kuk alltså. Vad spelar du med? Ja, det är de jävla bajsvapen jag fick med 21 Savage skiten. Jag vet inte vad det är för vapen. Upptar du det? Ja. Jag spelar med Striker. Det är lätt det fetaste skinnet i Kodda alltså. Det bästa vapnet jag spelat med än så länge det är MCV och det plockade upp från en annan.
Jag vill inte veta vad den som är den, men det finns en Deathbolt-klass som var fitt bra. MTZ-tan. Den här bilden tycker jag... Alltså han... Nej, det är inte den här. Så lite damage där. Och så han fuskar ju kuken av sig, alltså. Han försöker ju inte ens dölja. Jävla muppjävel. Alltså. Nej, jag måste sluta målda över ett datorspel. Men det är väldigt alltså. Jag testar Holger nu. Åh, jag vill skrika, men jag ska inte. Jag ska hålla det i mig. Spela Aram istället, eller? Det är sjuk, eller? Vadå, ska du köra LOL nu? Nej. Är du sjuk? Flytta på dig, Per. Har du någonsin spelat League? Det är Perra. Nej, jag klarar inte ett tutorial ens, jag stängde av. Nej, brorsa, jag körde, testade två games, fy fan alltså. Okej, varför är den här broken? Den är ingen riktig. Vi vann mot Cheater. Vem är Suraki? Det är en Google Polars jätteduktig på kort. Ja, de carryar sönder oss. Ja. Får vi mer XP av att vinna? Jo. Det vet du inte ens, du bara sa. Jo. Nej. Så det vart på varje gång. Du bara sa. Malmö! Så var... 15 minuter! Vad fan är det om? Alltså, blir jag klar med de här varje gång? Eller vad fan är det där? Det är en halv level per game ju. Med 18 XP tokens igång. Det är inte kul. Jag behöver bli level 37! Invasion är en bra map, kör den. Get 3 operator kills with lethal equipment. Är det min utility eller? Sjukt du gillar Invasion alltså. Hallå? Hallå? Vad sa du? Get 3 operator kills with lethal equipment. Är det mina granater? Det är nades. Har du någon med flash? Tre. Ja. Vadå, har alla mina XP tokens rullat ur nu eller vadå? Nej, här är battle pass. Murder gang shit. Hur får man de här då? Alla. Svär. Nej, jag gör något annat. Svär, honken. Vadå? Svär. Står 30, men det är inte vapnet. Jag vill ha min level, Janni. Vad svor jag på? Fattar eller? Jag vill ha de här, de gröna. Men honken. Ja. Du är ändå level 30 nu. Har du testat den som man ska... Nej! Battle passet eller dricka monster. Får man det på riktigt av att dricka monster? Vad sa du? Men det är ett vapen man får i 27, va? Är det? Jag kör samma vapen hela tiden typ. Alltså. Jag har inte bytt den enda gång. Man får det. Jag funderar på att åka då till Kiwi och köpa monster. Några av XP tokens. Ja, XP. Är det en kvart, eller? Tror ni de ökar försäljning alltså stort om att göra så? Jag överväger att sätta mig i bilen nu och åka och köpa. Men köper du aldrig monster annars? Aldrig. Aldrig. Jag måste ha ett sikte på den här skiten alltså. Helvete. Hallå, Martini. Martini. Sprängde mig med en bil. Ja, kan inte ni göra det, grabbar? Ni alla åker och köper en monster, så får jag koderna.
Vad var en bro då? Nej, gör inte det. Supporta inte monster. Jävla bajsdryck. Faktiskt. Du sitter CEO och monster här inne i chatten. Mm, tänkte oh, precis ge dig en sponsorship. Ja, du fan, jag älskar monster. Oh, did you want to do sponsorship, but okay. Inte intresserad. Är de där koderna en kvart eller? Vad, vad? Jag antar att du får såna tokens bara. Det hade ju varit roligt om vissa är så en timma. Eller 40 minuter. Man blir lite gambling så man vet inte ja. Vad som är vad. Åh, dubbelrus bara. Fastnade på Lena. Bort. Får jag XP och plocka upp våra egna token? Eller, ja, tokens. Ja, det får du. Men vad fan? Sjukt att sitta och köra den snipern på multiplayer alltså. Alltså, han slår mig! Vad är det här med folk? Alltså på... Åh, oh, en kuk. På en kack. Hoppa perk, ja, den tror den får mig speed, dubbel. Aj. Sjuk. Ni kan ju spela med Holger. Det finns ju i default klasserna. Nej. Det, alltså, det är ingen recoil på den här. Varför ljuger du för? Den finns inte. Du sitter och kör med den just nu ju. Jag har ju sagt 100 gånger att jag vill spela med den och varför har ni inte sagt någonting då? Ja, jag upptäckte det typ precis. Kan jag använda den nu eller måste jag ut i så här loadout grej? Nej, du kan om du använder det, om du kör default classes istället. Levlar jag den då samtidigt? Det vet jag inte. Jag tror inte det. Eller jag antar inte det eftersom det är en default. Men kanske? Alltså det är zero. Det är ingen rekyl, den är helt magisk. I sådana fall är det ju useless att använda om man inte levlar den. Men bara för att levla lite level, den är ju god. Åh, oh, jag tror jag behöver några kills till bara. Okej, hur gör jag då? Jag går in i loadouts och sen? Så är det så här default. Står det. Vad default? Custom. Ja, där. Kommando infarty till det. Vilken är det då? Yeah. With button. Du ser ju vilken som har Holger i sig. Merinem. Där ja. Bitch. Nej men alltså. No one bitch. Jag hatar den här mappen. Nu har jag också Holger. Och heroinspruta också. Eller vad är det där? Det är någon tjock grej typ. Jävlar vad långsam man var nu eller? Man har ju jävla RPG på ryggen. Here you have your money. Jag sa kan man så ska man. Nej, tråkigaste mappen jag lirat. Hur fan använder jag den då, RPG:n? Det är sekundära vapen eller? Ja. Vi möter ju folk som bara håller sig i ett och samma hus. Kommer man hit och dör av en sniper. Åh, oh, jag fick han i alla fall. Alltså 30 skott är alldeles för lite i den här. Alltså, åh, jag springer en kvart och så får jag
avrättning i nacken. Nu ska jag testa min RP. Där har du. Åh jävlar, jag fick en. Nej. Nu, vänta, fjo. Nu måste jag ju... Nu måste jag få 5 HS som är secondary. Hur fan ska det gå? Vad är det du vill unlocka? Den semi. Jag glömde vad det är. GR85 eller vad fan den heter. Den är fick OP alltså. Här är mitt ställe. Här ska jag stå hela gamet. Om det inte blir rastig. GD85 boostad mer. Precis. Ska jag slänga upp en sån här också? Så. GD85, det han sa. Vad är med den? Den är fit OP, det är den jag försöker få tag i nu. Jag kan ju inte få den! Hoppa ner en sekund på gatan och... Den här mappen var inte heller kul. Var det Hur Nej. Fan ska jag gå för HS? Det är fan svårt. Vad ska du HS med? Glock! Jag gör nog det. Man levelar upp för Holgen när man spelar med den. Finns det någon bra secondary som bättre än Glock eller? Ingen aning, baby. Det här var det tråkigaste gamet jag varit i. Faktiskt. 10 kills, jag har bara sprungit hela gamet. Guldskin och grejer. Hur får man guldskin? Tack Moberg och Budski. Tack för resubsen och laserkossan. Vad händer? Nu får min hund stryk. Vad fan? Man ser det i bakgrunden. Kolla om hon står i en sån position. Och nu åker hon. Göra. På dubb. Jag bara vill ha beef. Muskler, jag känner mig som Khabib. Here you have, your money. Göra! Nej, inte där under. Men det är typ bara Glock alltså. Hur många skulle jag flasha då? 2. Skidrow. Skidrow, vota Skidrow. Okej då. Hur aktiverar jag en kod om jag får en? Skicka koden till mig så får jag se. Vad är det för kod? XP-kod. Är det någon i chatten som köpt monster? Ja, jag antar det. Kan någon göra det i min chatt? Åka och köpa monster, helt ärligt. Eller vadå, vad är det? Weapon XP bara? Fan, nej, jag tror det är olika. Jag har ju för fan till allt, för fan. Behöver inte. Jag känner mig som Khabib. Jag ska fan ringa Olle och fråga om man kan springa och köpa monster. Hon är så kaxig den där jävla hunden alltså. Och sen när katterna säger ifrån, eller katten säger ifrån, blir hon så jävla rädd och pissar ner sig. Default. Fortsätt att testa den här Holger. Aha, Forgenary. Kör du Holger fortfarande, för den levlas upp. Vad poggar folk, min hund pissar ner sig. Åh, tack Balagna. Det är en gubbe i min chatt som köpte flak redan. Monster, för det här. Gott. Hur aktiverar jag koderna då? Jävla svårt det kommer vara. Måste kunna gå och göra in-game någonstans va? Oh, det kommer vara så fucking svårt. Vad sköt mot mig.
Nej. Alltså är det inte HS? Alltså. Available XP to- jag vet inte hur man aktiv eller hur man lägger in den till. Jag fattar inte vad jag siktar på med den här jävla Holgen. Jag måste gå in på Monsters hemsida och registrera mig. Ja, det är HS. Nej. För att aktivera en XP-kod som sitter i en kvart. Han la en C4 i fönstret. Vilken lökjävel. Nej, du driver eller? Glocken är så värdelös. Midgame alltså, det är lite in på Monster och sen Kods hemsida. Och koden sitter en kvart. Är det här som MV2, Perra? Ja. De har bara ändrat fonten typ på hur det alltså ser ut när du dödar någon. Det är inte värt också. Fast movementet är långsamma. Ja, det enda skillnaden är att du kan typ lida på ett annat sätt. Och så kan du sikta på sidan av vapnet som du kunde innan också. Men nu kan du göra det utan laser. För behövde man ha en laser för att kunna sikta så. Jaha. Det är samma skit. Då är jag nöjd att jag inte körde MV2. Då blir jag mer hypad på det här då. Lagga, your loadout will be changed next. Det är andra gången det gör så där. Varför gör den så? Det här kommer ju fucka min kod. Den låter kopiöst jävla mycket. Nu bytte den. Nej! Glock 19. Jag sitter fast, jag kan inte göra något. Så, där är färdig med Holgen. Var det fem eller? Yes! Nu ska vi se, loadouts, default, flash. Den här klassen var dock bajs, Perra. Jag håller. Ja, jag bytte nu. Han är skitsörlig, ADSen är skittrög. Jag vet, jag bytte. Men vapnet är ju skönt. Ja, ingen rekyl. Yes! Inga skottar nu. Fick jag en, ja, jag fick en flash där. En till. Det känns typ som Call of Duty-serien har en sån jävla identitetskris. Yes, nu är jag klar. Du menar att de körde på futuristic och sen körde de andra världskriget och... Va? Nej, jag menar bara att Phantom, de har gjort typ flera år i rad nu och gjort massa olika jävla Call of Duty Modern Warfare, alltså som har redan funnits flera gånger innan. Och de gör ingen skillnad, det är bara... De bara pumpar ut nya spel. Ingen aning vad fan de håller på med.
elden på soffan? Var det någon hängar som hade lagt den där, eller var det bara, är det sån kosmetisk sak att det brinner hela tiden där? Va? Whatever. Honestly and seriously, I don't care. Honestly. Asså, honestly. Men så låg han här. Mannen. Nej. Fett granad. Jävligt fett granad. Eeny, meeny, miny, mo. Nah. Ain't no way. Kuk. Nu lite ekrypten det här. Jag tycker det är svårt med Iron Sight att sikta. Vissa apen är gött på. Eller så här, att tracka folk. Som när man har en... vad heter det? En red dot. Ja, jag förstår vad du menar. Come on, baby girl. Mm. Oh, bara så. Skitsnackare. Call of Duty Monster Energy. Registrera dig och få gratis. Yes. Har jag fått vapen nu, eller? Men bro, vad de... Levlar jag en level yes! på det här gamet? Jag har den! I have it! DG58. Vilken väst borde man köra? Käft lite, du. Jag vill veta vad dina polare kör för väst. De verkar bra. Gunner, tror jag. Är det Gunner som gäller, tror du? Ja, jag bytte också till det nu. Nej! Infantry. Tror du, Gunner, då har man improved reload speed och max ammo. Men jag tror, man springer sämre med den, va? Eller? Nej, jag ska säga infantry vest i alla fall. Mm. Reload while sprinting. Vad blir det för bana nu? Oh, den här är ändå eld. Den här är ändå eld. Den är valid. Nu håller jag på att fixa så att jag ska få monsterkoden in på mitt konto här. Men det går utan att halta.
Men vet du hur man får guldskin, Perra? Ja, ja, det är massa objektiv så som skit. Alltså... Jävlar, den håller på att ramla framlänges med strucklen. Okej, den är burst, den här. Men hallå, jag fattar inte. What's your not fatting? Belöning. The Beast Opry. Hur får jag dem? Hur får jag grejerna då? Alltså, nu har jag gjort ett konto och reggat mig, men hur kopplas det till mitt konto? Det fattar inte jag. Mm. Om man tar upp någon annans vapen, kan man levla det då? Ja. Alltså det är så? Ja. Fan vad långt. Varför triggas inte Claymore? Oj, jag tappar bort mitt aim jättemycket. Jag vet inte, Nicke. Det stod bara att jag skulle registrera mig. Jag registrerade mig, skrev in koden, men hur ska jag få det till mitt konto, tänker jag. Vilken väst är OP, grabbar? Ingen aning. Jag vill inte ha ditt svar. Jaha, var det du som frågade? Ja. Det är bara 4 kamos till guld nu, Håkan. Innan var det 6 kanske. Alltså man tar liksom kammo för kammo. Ja. Där ska han vara död. Jag vet nu vad. Fuck. What the fuck? Ja, han dog. Sprängde han alltså. Kan man ändra bäst in-game? Jag har ingen aning. Jo, man kan. Jag undrar varför de har gjort så, Malmström. Åh, jävlar. Vet du vad? Det blir snabbt, för det är fan en bra på. Ladda så jävla långsamt nu då. Nej, man. Contact. K7 Letha. Kill me. Nu tog jag upp JE:s vapen. Det är akustik. Tyst. Vilket vapen är det här nu då? Som JE kör med. En till vänster hörna. Han har dödat en bra. Fitta. Hallå? Jag har ingen aning. Vad var din fråga? Jag har ingen aning. Vad var din fråga? Vilket vapen det här är. Burst. Den one burst är ju folk. Ja, det är ju den, bro. DG. Vilken level fick du den i? Det är den man behöver för dailies. Va? Så hade du kunnat... Den ser ut som en stor famastim och burstar. Jag plockar upp JE. Nej, jag tror han också kör den. Jag vet inte, jag... Han kör Gunner Vest bara för Camus JE, säger han. Alltså... Mm. Ja, vadå, man får det för Camus? Eller man måste ha det för Camus? Ja, eller vadå? Tydligen, vad fan, jag vet inte. Ring han. Kom in. Är det mycket käbbel på den här? Ingen. Ja, men ja. Men jag trodde du var kodnöd på det. Jag trodde du visste sånt. Nej, Nicke, men... det skulle jag inte säga alltså. Jag har faktiskt ingen aning, min baby.
Nej, men alltså, man kan inte fan inte göra något på det här kuken. Tjena, Blaze. Tycker alla kod är likadana, alltså. Shoot me again. Oh, jag börjar hacksa han. Nej, så står han headglitchad där inne. Come on, bro. Come on. Abbo. I'm taking fire. Pipa var i munnen på close one. What the fuck? Check fire, or I'll rain hellfire down on you. Contact! Contact! Harry, you have your money. Taking effective fire. Trophy systems up. Grenade! Mannen. We've lost Bravo. No. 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 What is blood stunning about? Ja, men alltså. Nej. I died. Enemy securing Charlie. We're taking switching mags. Small loss mag. Alltså, hur mycket ska jag börja skjuta med det här jävla pissvapnet? Securing objective Charlie. Securing my ass cheeks. Hey yo. What is blow do you say? Nej, men alltså jag kommer fan göra något. Nej, men. Nej, NXB, det här är en AR, tror jag. Så jag funderar på att beställa lite Fodde idag, alltså. Helvete. Head off. Foddish. Head off. Head of headshot är jag. Head of piss under bordet. Nej! Pissa under bordet. Tänk, bror. Jag tänker. Vadå, fattar du, Honken? Jag tror det. Om inte jag menar något annat. Hur många vet ni som pissar under bordet? Ja, pissa på. Pissa på och under. Ja. Ja, men jag är så jävla dum ibland, alltså. What the fuck? Du gick igenom en lista i huvudet där. Hur många vet det var pissar? Många. Nej, men jag började tänka bara, vad fan har jag gjort nu? Heddo får inte torka sig i röven. Ja, det är du faktiskt. Jävlar. Etta i chatten när jag ska stänga av kod. Tvåa om jag fortsätter. Thank you.
taking fire. I'm at the farm. Alltså den här med attachments, den kommer vara helt sinnessjuk alltså. Trophy systems up. Jag säger så här, om nästa game inte är Rust, då skiter jag. Hur... You have your money. Tyde? Dör han inte? De måste hämta... Ja. Jag går till Lusbul. Ett julkalender igår för 280 spänn. Ja. Vem syns han get hit? Är max level 55? Level. Nu låste jag upp en AK. Oj. En liten kulish. Ska vi se här vad jag fick för... Jag fick en ny stock, fick jag. Jag fick en ny barrel. Jag ger lite mer damage. Sämre åt mig. Det är trögt att levla, alltså. Jaha, what the fuck. Verkligen. Allting är ju såna här jävla grejer. Köpte den här för lite choklad. 80 spänn. Sloke. Oh, terminal. Jag öppnade en stor lucka. Dag nummer 6 var stor. Så fan vad folk har gibbat, eller Ogster är också level 53. Vad är det terminal? Den måste jag pröva, den här banan. Bonus. Win matches to earn more points. Nej, jag käft lite. Käft lite, man. Småra så. Käft lite. Käft lite. Dag nummer 6 var jävligt god. Alltså Tim, är det du som har det jävla tjejskinnet eller? Vilken? Den med hunden på röven. Jag vet inte, jag brukar inte kolla vad jag alltså, din hitbox mot... Jag ska kolla om... Nej, det är nog inte du. Jo, det är du! Du kan inte ha det här skinnet, bror! Vilken är det? Hallå, breaking news. Det är någon brud. Breaking news. Alla som är level 45 plus har grindats i zombies. Ja, zombie game modet. Ja. Det är till en XP farming. Asså. Jag vet att Mario är väl 55, han har inte kört zombies. Ja. Han vill bara inte säga. Ja, tror jag. Han vill inte erkänna. Som när du satt på toaletten och sket hemma hos mig. Ja, samma sak. Same shit. Fan, jag ser inte ens att det är en ruta. Kan vi spela Forre istället, eller? Nej. Jag älskar kod, alltså. Jag är redan less, alltså. Nej. Inte upp redan. Oj, alltså det här. Jag är ledsen, men alltså det här är inte bra alltså. Där måste du hjälpa mig, Honken. Jag sköt på han. Du låter inte så nöjd med vapnet. Jag? Ja, nej, men man måste ju få lite attachments och grejer. Jag spånar alla. Ja, men vad fan. Jag är lite osäker på vad jag ska ha för väst och grejer. Det är det också, alltså.
Det är typ inte... Okej. Fan är han? Så jag får i mig, jag har fått två frags, alltså jag ser ingen. Bara sitter folk i flygplanen och skjuter ut. Ja, de sitter i flygplanet. Jag stundar mig själv. Ja, hon sitter i planet. Alla sitter i planet och kampar. Det är inget roligt, eller? Fan vad det var en shotgun i andra också. Åh, oh, vilken brud du var. Bitches, I'm gonna have bitches. Jag ser inte ett smör, bara så skjuter. Nej, men var fan kom han ifrån då? Jag började prata norrländska. Ta av dig byxorna och var med för helvete. Nej! Hur har han kommit hit? Nej! Ta av dig brallorna och... Har du aldrig gjort det här förut eller? Sjukt det där. Fan, jag är rädd. Ja, syrran är expert på det. Dra av dig brallorna. Det är en hylsmang. Har du startkablar? På väg ut. Polan flyger upp med råribba. Och ta tag i handen. Nej, du går ingenstans. Tala om för många, hur många renar du har. Fy fan, bro. Här är MCV. Den här vill jag också ha. Taskiga ni är nu. Vadå? Taskig? Task. Vi berättar om, eller vi mimar lite om en story. Det är nog den sjukaste storyn jag hört, tror jag, faktiskt. Kanske är det din chatt. Ja, men det är bara... Det är hon som skriver nu. Vad jävla oskyldig är han för glarna och startkablar. Nej, vi driver inte om norrlänningar. Den här storyn som vi refererar till, den är det med två norr. Vad heter den som blöder i fitta nu i din chatt? Jag skrev pärmbannan. Liam. Ja, såklart. Jag ser inga. Alltså, de är ju bara i planet. Är det en chopper gunner eller är det bara en vanlig helikopter? Vad käkar du efter gymmet idag då, Håkan? Jag har inte gymmat än, jag ska gymma med farsan sen. Mhm. Jag funderar på Subway och jag tänkte om du hade gjort det. Nej, jag... Kanske blir något sånt. De är ute och käkar just nu. Ja, oh, nice. Så de sa att de skulle köpa med sig mat hit. Men fan vad det blir dock. Nej, springer ni min egna granat? Vart är det då? Vad sa du, Håkan? Jag käkar ni till frulle idag. Ja, det är bara en kvar. Sofia väckte fan mig med en mack. Ja, och en alla har lämnat. Vad gulligt. Oh crap, nu ringer chefen. Va? Vad hände?
Var de full team eller vadå? Hon vill sucka den. Nej, ska vi spela Forre istället? Om vi kör Big. Nej. Nej, då fortsätter vi med MT. Om vi kan inte köra Big. Kan vi köra varannan Big, varannan inte Big? Nej, det är så jävla tråkigt. Vi kör en till, ett till kod game. One more. Okej? Okay. Det är så tråkigt. Men det är inte det. Åh, har jag fått Semtex nu? Yes. Ja, jag tror det är lotten. Jag körde Big förut, alltså. För länge sedan, du vet. Vad var det, säsong 3-4? Då var det kul, för då var det inte så här. Om du sköt på någon, då blev det ett hotell. Då var det liksom, man la en vägg och sen en ramp. Och så gick man upp på rampen och pika, men nu, alltså... Det är sjuka, det blir, men ja, vi får men det blir, träna. Men det är inte ens kul. Alltså grejen är, alltså kör vi och så bara får en MMR, då kommer vi inte möta folk som gör så. Okej. Okay. Men det är sant. Vi kan köra ranked. Ja, men det är inte kul. Det är roligare med no build. Nej, jag tycker fan inte det alltså. Nej, men du är 14 också. Jag förstår. Ja. Jag pratar utan att ha micken på, men jag är på shelter build mode, honken. Ja, jag säger också det. Två mot en team. Tough luck. Jag är solo queue. Fuck you. Nej, sluta. Hey, you have your money. Jag är solo queue. Vi fick rust. Oh crap. Håll käften, Perra. Va? Ey, walla. Jag har du velat göra så? Honken sa så. Jag svär, det där är garanti. Nej, så är det. Vi satt och körde kod där om dagen. Då pratade vi om någonting. Jag tror så att jag vi... svär, det garanti. Nej, du sa inte jag svär. Du sa så här. Du sa så här. Ja, det där är garanti. Okay. Exakt så. Vad sa jag det till då? Det är antagligen någonting som vi pratar om. Var det något konstigt att säga garanti eller vadå? Nej, men jag vet inte. Det är... Perra har fastnat på din kuk. Vadå? Nej, jag menar inte att det är konstigt. Fan. Varför repeterar du då? Vad gör man, Dick? Nej, men jag tyckte det lät jävla gött, va? Garanti. Vad gör man, Dick? Fan, då ska vi käka ikväll. Det är garanti, man. Ja, är ni inne på Epic Game, eller? Nej. Det är ett kodgame. Jaha. Jag lämnar nu dock. Så, allt är fyra. Men vad fan? Kan vi inte bara spela klart Rust? Nah, this game shit. For real. For real, for real. For real, for real, for real. Ain't nobody have time for that. Sit no toilet. Sit no toilet. My vad är det där? Uff, det är fyra pers inne på FBRP. Ska vi gå in? Ska vi bara VDMa dem? Helvete vad den här servern håller på att dö alltså. Det är dags att släppa nya servern nu och rädda den. Ain't nobody have time for that. Ain't nobody got time for that. Va? Anybody got time for that? Damn, damn, damn! Vad i helvete är det för video du skickar, honken? Kolla med ljud. Vad fan har du kokat för jävla? Fan vad god du är. Men var det inte så, cooking? Det var riktigt kok. Hur fan kunde du klippa flera gånger? Jag vet inte, det finns på Snap. Mm-hmm. Hallå, kan ni rata min frisyr? Alltså, ni två. Du håller på att växa ut det nu, va?
Ja, jag vill veta vad ni tycker. Vänta, jag är in-game. Jag kollar snart, baby. Kan du inte skicka snap? Vart skulle jag kolla någonstans? Min fripp. Ja, men vart? Jag svär, den är inte lika fresh som på min webcam. Jag ska också växa ur mitt hår lite nu, har jag tänkt. Ja, jag är inne på förre. Hej Honken. Ja? Vi kör lite MBNs. Ja men chilla, jag ska bara spela klart den här. Det kommer att ta lite tid, ser jag nu. Du står fan 22. Allt är fyra bara, baby. Okej. Okay. Ja, ja, då kör vi MBN på förra bild. Tråkigt för grabbarna nu som sitter och spelar, så lämnar jag mitt i gamet här. Nej, jag tog med dem ut i lobbyn. Nej, gjorde jag. Nej, förlåt. Tack Molle och Felle. Tack för att du med dig. Jag tog med mig grabbarna ut i lobbyn. Nej, fan, jag ber om ursäkt. Jag ber om ursäkt, grabbar. Förlåt. Förlåt, Ogster. Ain't no way, bro. Förlåt. Ain't nobody got time for that. Han hade flow också. Fy fan. Jag ber om ursäkt. Så kör NVN-bild. Mm, kom in. Kan man köra NVN, alltså V23? Ja. Många bitches av era bitches har jag redan fått täcka. Sitt in rinne, så inviter dig. Då ska jag sätta på lite muta Tim, eller? Nej, jag är här. Du kan ju bara öva lite på att bygga. Shit. Fan, det har blivit ändå, det har fan blivit långt nu. Mm. Har du klippt det, eller har du bara låtit det växa helt? Nej, jag klippte mig lite på sidorna, du vet. Ja. Men vadå, vad ska ni göra? Ska lite MBNs, kom då in. Jag kör en solo så länge då. Jaha, okej. Har jag en grej, Perra? Nej, det har vi inte, varann. Vad heter du? Vänta, hur sätter jag? För jag vet att man kan inte adda mig. Hur tar jag bort det så att man kan adda mig? Men lägg till mig bara Perra BBYO7. Vänta då. Inte Baby Ma, alltså BBY. Perra Baby O7. Baby. Men hur? Alla baby. Tror vi lär. Nu. Catch a rapper, fuck. Jag håller på att snappa med samma fan, vad jag älskar den gubben. Ja, skön. Alltså, har jag bara någon så as-ordning, eller? Klar du till mig? Ja, Dexo, vi är klar med det. Tror inte det blir någon YouTube-video för dock. Så då. Jag kommer. Request to join. Gjorde jag det nu? Kom här. Come to me, baby. Ska vi se... crazy. Oh! Hey! Tell him! Hey! Pontus, tack för 32! Var fan hittar jag den då? I just want some ice on my wrist and you look better while I dance. Ready. Denna bulle baby. Catch a rapper, fuck his hole. Oppa Gangnam Style finns i shoppen. Det måste jag ha. Men står på arabiska. Och kinesiska. Jag behöver inte oroa dig, Håkan.
Nej, vad fan, cooking? What is, what is blood cooking? Start. Är det en jumpscare-mapp nu, eller? Nej. Vi kör alla en AR och en tjorre. Vi kör OG-pumpen. Vad fan tog han vägen? Och så typ... OG Heavy Assault Rifle, eller? Den här, de, för det är ju ändå det man lirar. Det är ändå som man lirar, men nu. Ja, jag har dem. Ja, nice. Kanske eventuellt en... Var det inte tyvärr många som landade där? Det är fan öppet här. Jag hör ju steps, men varför visar det inte att det är någon som steppar här? Den vill jag ha. Jag ser den i fönstret. Det är höger fönster. Det är ju någon här. Nu taggar jag. Vart är han? Så kommer den till. Nos. Bro, hur mycket HP har folk alltså? Jag chillar med bindsen. Nos. Abbo, ja. Tack så mycket Pontus, tack för resubben. Du är lite löken då alltså. Jag har ingen aning vad jag gör just nu. Där är han jag mötte. Han måste ju vara låg eller? Ja, knas. Varför kan jag inte skjuta för? Nej, nu blir jag... Brush! Det är svårt, jag har ingen alltså. Aning vad jag gör. Inte jag heller, bro. Jag har glömt av allt, alltså. Det är så fucking enkelt. Det är så fucking enkelt, Tonke. Varför kör vi AR dock? Ska vi köra SMG? Alltså, brush, jag kanske fortsätter köra här så kan du hämta SMG. Jag ska testa SMG. Vilken är det man ska köra? Var är P90 då? Finns inte den här? Hey, jo, här. You have your money. Det är en guld P90 dock. Den ska jag inte ta, eller? Ta en blå tommegan. Ja, hämta det du vill ha. Ta en blå tommegan istället. Det här blir bra. Kör du bara blå eller? Ja, en blå AR och en blå shotgun och en blå hunting. Bra, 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 bra. Nyss med nybot. Tack för 44. Okej. Okay. Abbo. Oj. Ja, vi kör dem. Ja, men de vill spela bild, Nicke, så då kör jag hellre solo. Alltså, jag... orkar inte... hotellfight varenda gång man skjuter på någon. Ranked quest. Vad du var? Ofta jag dog ändå.
Jobbar han så idag eller? Oj. Igen. Jobbar han så idag eller? Jag tror det. Eller säkert. Eller så har han jobbat och så sover han. Nej, nu vet jag inte vad jag ska... Vad ska jag försöka bygga mitt i en byggnad, eller? Bra, jag försökte bygga en vägg i mitten av skiten. Jag har insett att... Försöker du skjuta ner hela skiten? Ja. Spela hur fan jag vill. Jävlar vad tjuggmuggs nu då. Nej! Jag måste bara komma igång här. Men jag fattar inte ens vad jag gör på det här jävla kukspelet. Vänta, du får lägga iväg. Jag vet fan inte vad man gör alltså. Jag har glömt av. Riftar den eller har du den? Fittar man den. Ja, sanningens funkar, men vad fan ska man göra? Jag vill fan gibba CS alltså, men det är... Ja. Helvete vad chaggjags det är överallt. Jag dödade han som riftade iväg. Ja. Du är ju fan uppe i himlen alltså. Nej, jag är under dig. Undrar bara när det blir så att det blir en riktigt fet update så att allting känns bra igen, att allting blir smooth. Inte dör bakom väggar och massa sånt skämmer. Bror, jag glömmer av mina binds alltså. Ja, jag är en camper. Vad händer? Jag glömmer av mina bajs. Jag börjar panikbygga alltså. Ja. Vi fightar typ inte, vi bara bygger. Jo, jag vet. Fan sköt han på det. Där. Ska du skjuta ner mig direkt? You have your man. Läkigt. Han får mig nästan sjukt. Du är lite horig alltså. Vadå? Du är så lökig! Du är så bajs! Kör igen. Nej, du är för bra. Nej brorsan, jag är så fucking bajs på det här. Det är helt sinnes. Garanti. Ta bara ur! Tvek på den, Sarno. Då känns det som att det blir mycket mer skriverier på typ Twitter och att du pratade så mycket mer om. Jag kan inte aima på det här alltså. Om de faktiskt hade fixat spelet. Hur går det för Elfsborg och Malmö? Vad står det?
Men vad vet jag, ass? 0-0. Jag testade någon dag, men... 0-0 är halvtid. Väldigt tveksam till att det är bra. Rätt in, är du redo? Redo! Så det får man inte göra. Man måste bygga två ramper innan man får spela. Förlåt. Så nu gick du mot reglerna. Typ inte burken, men... Kör igen. Vad fan? Harry, you have your money. Inga skott i skiten. Men to be fair, alltså varenda, alltså ända sen CS2 släppts så har folk sagt det, alltså efter varenda dag så här, att man klagar från första dagen. Nej, men det är bättre nu, det är bättre nu. Skriv det här kommandet till konsolen. Nu kommer en update. Nej, nej, nej. Det har inte blivit bättre. Det är fortfarande hundskit. Vänta, vänta, vänta. Nu. Men alltså, jag kan inte. Ja, nej. Ja, det jag gör nu, Dirty. Royce doing strat building. Jag är för gammal för att hänga med i det här byggandet som folk gör. Fan. Nu blir jag bara ägd. Nu. Men det är ju typ sådana updates de har lagt, Creative. Lagt till en ytterligare färg på fisken i fontänen på Inferno. De bara, ja. Tack, exakt. Det är för dålig för att ha OG-skall. Skicka han på en liten band. Har du OG? Ja, du har en OG-skall. Ja. Lucky. Ja, nu tog jag också, hämtade jag också SMG. Men, va? Jag vet inte varför jag bygger. Hur byter jag så bygger med trä igen? Jag har fan glömt av. Högerklick. Någon som riftar där. Oh, där ägde du mig faktiskt. Fan tror han. Där ägde du mig! Körde du en nyss axgorm? Jag vet inte. Jag tyckte det var roligare i betan. Men jag lär ju spela det en del, men... just nu, när man börjar på level 1 och sånt, jag har inte spelat förra kod, så jag har alla mina vapen i level 1. Det suger ju. Har inga bra klasser eller någonting. Hur många bitches har, bitches har jag redan fått döka? Okej, nu. Go, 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 go! Fortsätt att hålla high ground här, även fast det är lite tråkigt, men jag orkar inte springa runt. Först är så jävla god. Tack så mycket Linus! Tusen tack för subben, välkommen! Bro, alltså jag glömde av helt hur man bygger, alltså det är helt sinnes. Vi scoutar om vi ser någon, då går vi för fight direkt, men... Tjenare Agge också. Tusen tack för primen. Thank you Brody. Men, så bygger jag fel. Harry, you have your money. Nice med Forre. Ja, brush, men du vet, jag kör no build. Stickan. Tycker inte det är kul med bygg. Häng inte med. Bror, man bara märker att jag inte vet vad jag håller på med, alltså. Harry, you have your money. Vad är det där som låter? Det är lite skönt att hålla på så här, eller? Ja, det är lite gött. Men bror, alltså, jag är så bajs. Jag har glömt av allt, Perra. Man ser hur jag bara bygger helt fel. Jag vill ha den där över den, alltså. Nej.
Tjena Momme och Lusak. Tack för resubsen boys. Jag gillar inte den där suppressed. To be fair, men... Vad är det här? Jag vill också ha Thompson gun. Fan vad den är jobbig. Jag tar den ändå. Vad är det här för nå? Jaha, spectator mode. Kom nu. Jag kommer. Yes. Det här kallar jag bara ADHD-bygg. Nu har jag övertalat mig att köra kon istället. I helvete. Fan, missar jag! Abo. Nej! Hur mycket hade du? Jag vet, typ 20 HP alltså. Jag var inte mycket HP. Oh. Boy, ska vi köra ett riktigt game nu eller? Ja, vi kan. Ja, sista NBN. Ja, sista, den som sista. Vinner den är bäst, okej? Okay? Okej. Bro, jag fastnar helt alltså. Varför bygger du metall för? Jag vet inte, det bara blev så. Läs högt här, håll käften. Så, stick och brinn. Håll käften, Boros. Håll käften. Boros, stick och brinn. Return to lobby. Ranked eller? Fan vilken edgy viewer det där var. Honken. Ja, alltså bara så alltså. Tror du att de förväntar sig att man ska lägga sig alltså dubbelvikt och skratta när de skriver såna saker? Ja, jag vet inte. De tror det fan. Ranked eller inte? Nej, det är bara trio. Man bara, wow! Snälla lösa! Wow! Han kan ju inte vara äldre än 14. Jag ska också bara byta namn på Twitch till Cyrus 2 Baby. Ja, jag ser vad du menar nu. Men vad fan är det med? Är det de mig ni snackar? Honken, go ready. Va, förlåt. Gå och torka dig. Alltså, ska vi gå och honka en baby? Harry, you have your man. Vad menar ni? Berätta, jag lovar allt är fyra och stänger av allting. Vad är på item shoppen? Oof, det ska vi kolla. Oj, jävlar. Gangnam style. Hoppa, Gangnam style. Ni är överkrokade som fan. Vad innebär det? Nej, alltså, det är ju okokade över. What happened? Harry, you have your money. Ska inte alla dina tittare bara döpa sig till 2, Tim? Jo. Creative 2. King Vaisuman och jag poppade. Tack för resubsen. Och dina kan döpa sig till Son. Ja, jag tänkte också det. Alla ska bara ha Son. Men alltså, gubbar, vad fan? jag mutar det här. Om jag något händer, jag mutar jag. Jaha. Nej, men det där är faktiskt en sekt. Ja. Halva hans chatt har baby efter sitt namn. Åh. Oh. Det är en sekt. Det är en kult. Wow! Jag har kreativ kontroll, ingen kan säga mig ett skit. Är det du som landar på mig? Nej, oh, det är Perra Baby, var det.
The leader of the babies. Pun intended. Pun intended. Jag hittade en lilla Scour. Scouranien. Gött, gött. Det är som att Perra krigar. Ja. I de Karl. Så. Två nere, döda. Bra, Per. Good, Per. Okej. Okay. Moget, nock. Har en mini på mig. Ja, men vad fan, det är ju... Jag trodde inte det var bygg, det är ju bygg. We're playing build, ju. Jag har två minis till någon. Men jag är för fan, varför jag ser blod dum i huvudet? Jag vill se. Jag har fyll. Nej men. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Vad gör Samme för något då? Ska inte han vara med och spela här? Han skulle ringa. Jag vet fan, han har några ärenden och göra skit. Samme baby. Han skulle höra av sig, sa han idag. Samme baby. Han har döpt om sig till det, har du sett det? Nej, jag såg. Han joinade kulten. kult. Mm. Nej, men han ska döpa om sig det på Twitch också, han sagt. Du är samma baby. Ja. Maxat. Det är fett. Vill ha Geo Maradona. Ta din guds jallona. Bara hörde du barsen. Bara så. Garantibars. Nej! Varför får man inte säga garanti nu? Det är bara kul att Perra fastnat. Ja, på garanti. Men, kan du använda det så som du gjorde det den gången? Men jag har inte lagt med, jag har inte lagt det på minnet hur jag använder det. Nej, men typ, säg typ så här. Garanti. Nej. Jag bara, okej, men jag säger så här typ. Alltså, den bilen måste gå tvär snabbt. Då säger du. Garanti. Ja, det där är garanti. Okej. Okej, okay, den där bilen måste gå jättesnabbt. Ja, det där är garanti. Va? Ja, exakt så sa du. Ja, okej. Och sen, eller vad? Nej, det var bara det. Tänkte på det. Jävla NPC. Upp, upp, upp. Få en gubbe på mig. Va? Vart? Kan du pinga? Ah, ah, han är död, han är död. Ingen fara. Vi bottar, bror. HS han direkt, jag har sniper. Det måste vara bottar det där. Vad fan då för din jävel? Va? Lime machine gun. Jag vet inte, jag tror det var riktiga människor där, bara att de var bajs. Ja. Har en bunt i fickan, kan inte vika den. Det här är en lama, det ska jag. Ah, tjena Samme. Samme. Okej. Nej, alltså this guy. Nej. Vågar du vänta där innan du poppar den? Vågar du vänta på mig? Visst. Vänta på mig då. Nej, du... Man poppar den direkt! Åh, det är folk dock på dig, det är folk på dig. Då dör jag med den här lanan.
Oh, vad loot. Oh my god. Oh my god, vad loot. Oh my god, vad loot det var. Aj, aj, aj. Aj, karamba. Vad fan? Och drar man till det då, eller? Rifle creep, ooh, walking with the heat. Går utan nu. Missa. Hopp, på mig. He knocked. This shredding ass. Det är fler som skjuter. Fick ni alla eller? Men de här är så jävla måttiga va? De bygger ju inte ens. Nej, det är bottar. Eller nej, det är inte bottar. Hur vet du det? För deras namn. Så här, bottar brukar heta typ så här. Pineapple pepperoni pizza. Banana king och grejer. Ja, det var fakt. Hur kan jag snacka? Den här var ju rätt god ju. Nu är det inte. Oh my, nu dör jag. Nej, hur hoppar jag av? Ja, nej, de här är lökiga. Ni motar på mig också. Jag kunde inte hoppa av den fan gick. Oh, han limmar ju min kick. Här tvär låg, han är tvär låg. Han till höger. Tvär låg. Jag är med dig, jag shreddar. Bra, han låg också. Han är stream sniper, han som ni bygger med här. Han är. Ja. Han är snabb på att bygga upp den dock. Han stream snipade mig. Han knockad. Ja, djufa. Han är stream sniper. Jag fick han. Get wrecked. Haha, fucking stream sniper. En till här. En till här, det är en till här. Ja. Han är där i eller? Jag hör han steppa, men jag vet inte vart. Han steppar. Ja, han steppar. Det är inte mig du hör då. Han är här inne. Okej, jag kommer ta shield. Nu bygger det. Och så hade du minis där. Jävla noobhonken. Det är två. Jag såg inte att de var det. Vart är de då? Ja, men jag hör dem. De är ovanför oss, bror. Eller är det du som är? Nej, han är här. Han är under mig nu. Det är jag som är under dig. Händer. Fan är de då? Vilka fega jävlar, eller? Jävlar vad fega de är. Där är unga lukar. Inte intresserad. Har de dragit de här eller? I guess. Blåa har här. Nej, det fan blir lite foddish beställning tror jag. Har du 100 HP när du droppar in? Ja, det tror jag. Jag lägger men två du kan droppa minis. Mini. Ja. Lägger dem här vid automaten. Oh, nu sköt någon. Var det du? Nej, han är här, han är här. Jag kommer. Nice. Bra. Upp. Sniper. Vart fan är jag mest? Okej, uppe på berget till vänster. Uppe till vänster på berget. Ja, jag ser sniper. Han är lite... Ah, han är så crackad, bro. Han är så fucking crackad. Kan någon kanske bara... Han flyger mot mig!
Bro, han är på mig. Han är fan på mig. Vilket jävla fitt barn. Harry, you have your money. Aj då. Nej. Fan vad det suger vi... med bild alltså. Ja, kan vi inte köra bild? Jag tycker vi gjorde rätt bra. Alltså jag vill inte käka pizza. Det är inte kul alltså. Fan. Nej, Bill kan bara dra åt helvete. Man skjuter ett skott och så... Facts. Jag hänger inte med, och även om jag hängde med... Varför i helvete? Garanti. Det är bra, Ralle. Bra, Ralle. Like the dog. Hon kan säga så här, tror du jag får maten inom 20? 20 minuter? Ja. Men fråga mig. Ville, tack för 8. Välkommen tillbaka. Tror du får maten inom 20? Ja, jag svär, det är garanti. Fast nu kryddar du. Jag sa aldrig jag svär, det är garanti. Nej, jag adderar. Ja, vad får man köpa kontot för 1000 svenska riksdaler? Fan vad jag blir sugen på något indiskt. Då får man sånt bajs som jag har, Per. Ja. Bro, jag svär, det garanti. Ja. Jag saknar in-house-tiderna. Det var fan kul. Det var roligt. Mm, det var kul faktiskt. Då var livet roligt. Nu? Not so much. Nu! not so much. Lunch, eller? Jag är hungrig som satan dock. Ja. Hellkids and Trackhawks! Har du igång musiken, Tim? Nej, jag har inte. Är farsan inte här, eller? We did damage! I do vad har fuskat? Vadå? Jag vet. Vem fan bryr sig? Nummer 9! Nej, nummer 7. Då nummer 7 ser jävligt bra ut. Det här var riktigt god. Har du också det från den? Inte alla. Streamare, ja. Mm. Hitta mat på Fordish nu så ska jag spela Forre. Ska vi landa Salty Springs, eller? Mm. Du ser tajt. Mm. Eller? Koka ihop något bara, jag käkar vad du vill. Åh, det är mycket folk här. Ja. Oh. Det är jävla massa. Tror du underskattat att landa på dem där? Nej, men jag landar på de här små grejerna nu, småhusen. Nej, men jag tänkte berget här. Oh, det är kistor shit, på vad berget. Mycket action det är. Ja, oh, inte ett jävla kuksmör på hela våningen. Love it. Hur går det, Perra? Har ni fight, eller? Alltså, det var bara bra. Bygga, alltså, bara så. Din brorsa är grov. Ja, han är grov. Nu är det folk i mitt hus, tror jag. Jag såg steps. Det är inte mig du hör, då? Mappar de upp när jag hör dina? Vad är det så? Jag vet inte, faktiskt. Mitt förra game. De är i det huset. Ja, här ja. Vänta, det är lugnt, jag spränger hela kåken. Fan är det? Bara jag spränger hela kåken, det är lugnt. Charlie. En till Charlie. Jag ser inte en jävel.
Vart är de? De är här. Får han eller? Han är ett HP, taket. Vart är de? Taket. Han är ett, alltså han är lite ett. Bro, jag kommer dö alltså. Vem har de ett då? Han är downa nu. Ja, han dog. Vad ska du ha? Jag tog friterad kyckling. Hä? Friterad kyckling tror jag. Men jag vill ha kycklingspett med ris och jordnötssås på. Har någon tjorreskott till mig? Jag har inte ens en tjorre. Är det inte en garashogan? Jävlar, han hade 50 skott. Hellcats and Trackhawks. Vad vill du ha för dricka då? Lama! Det är ta en kolla Zero då. Kommer man ens upp här? Nej, ett extra du vill ha på. Varför ska vi upp hit? Det är kistor i hela. Kolla här, en rift. Tog du den nu? Nej, alltså jordnötssås vill jag bara ha. Springer! Slut! Där, tack. Han. Men så, varför ska du landa där för? Jag vill ha kistorna. Jag kan gå ner och hämta så. Jaha. Ja. Det är bara tre vinster rakt för. Unranked eller? Ja. Ja, det är bra luft för saker. Fast vänta nu du. Det blir ett jävla liv om Sofia kommer hit när som. YOLO. Jaha, jag tog den igen. Men är den kvar hela tiden eller vad är det för jävla? Ja, tydligen. Tydligen. Jag flyger hit. Nej, den försvann nu. Eller? Va? Nej. Jag flyger med. Vad sa du? Ska vi spela med samma idag? Ja, det blir det väl. Lite för RP. Alltså, fan. Om det blir RP ikväll. Ja, om det är över 10 pers på servern. Vilket det förmodligen inte kommer vara så. Nej! Nah! Vad är det för vapen? Jättemycket folk på mig, det är jättemycket folk på mig. Lycka till, brush. Kom till mig. Hej volymen. Höj den! Alltså bara så, blandat med molekyler. Flex. Mamma, bra. Varför är det så yes. Få som spelar FBRP just nu? Det är för svårt för att komma in och folk som spelar på servern har tröttnat. Jag är fight. Det inte händer någonting, det är samma skit varje dag. Inga updates, ingenting. Så still. Jag tror nya server. Jag är där. Jag är positiv till det här. Jag är död. Han står och lytar. Nej, jag är bara en... Jag står med en SMG. Vänta, han är en jävla buske, jag har inga skott på. Hans shield är borta. Ja, ja, okej. No build by the way. Lär okay. Ju pika här nu, eller? Ja, det hoppas jag. Fan, jag ska ju spara skotten. Han hoppar där till vänster, han är i huset där. Bakom oss också, Tim. Bakom oss. Åh, oh, nej. Börjar stå helt öppet, bror, alltså. Ej, vad ful han är med sin kappa. Bro, vi är i mitten av två i squads. Ja, alltså. Tre squads. Nu dog jag, en jävla fittunga. Han griddade på mig! Alltså, bro, jag är så bajs. Alltså, det är helt sin... Oh. Nej, alltså, jag... Sorry, jag wipade hela laget med en buggybomb! De håller alltså, på att bygga en ny server för FBRP har man hört. Ja, sen typ 2 år tillbaka som ska ha varit runt hörnet. Radiat. Jag vill inte vara pessimistisk eller någonting, men den där servern har teasat. Jag tror den kommer och klatschar här till. Jag tror det. Jag är positiv. Ja, alltså vad kommer klatschas? Tro mig, alltså jag önskar verkligen att den här nya servern kommer. Alltså ASAP och att den är bra, men... Jag är hemskt ledsen när jag säger det, alltså det är, jag tror inte på det. Bro, de är ju största streamsniper, känner de här? Hej Jesper! Alla vi späckar.
Vad fan vad jag har blivit skammad i den här skiten. Det var ju bara en bra godis i hela den här. Jag öppnar alla luckorna nu. Jag är till lucka 24. Jag bryr mig inte. Här är lucka 24. Bra. 90 spänn. Bara lucka 24. Jag äter en julkalender. Köpte julkalender igår för 270 spänn. Nice. Fet, bror. Oh, man kan ju bara så. It's high noon. Ha ha ha. Funderar ju bara lite lätt XP så. Får, 2000 XP får tacka bus driver. Jag vet inte hur man gör det. En. Går inte för mig. Paradise. Va? Ah, Paradise. B är det ju. Det är en för mig tror jag. Det kanske är B. I'm laughing to the bank. Du bara försökte undanhålla min XP för mig. Man bara så. Ha ha ha. Ha ha ha. Fan vad du rissar upp med nu. Nej. Alltså jag glömmer alltid av att muta min mic boys. Så alltså jag är så jävla... hög. Var så jätte hög. Jag tror vi alla kan relatera det här Per. Det är okej. Okay. Ja. Nej, jag kan inte! Va? Okej. Okay. Oh shit. Nu gör jag något jättelurigt. Vadå? Är det hon här eller vadå? Ja. Men bro, han är ju bottarnas bott han är. Alltså, okej. Okay. Oh nej. Vi gick av honom i alla fall. Jag blev knockad av fal. Kan du ta upp mig? Jag blev knockad av fal. Åh fy fan, vilken... Oj, dit kan inte gå det. Jag har bara tjorvar. Hej då. Perra! Men jag har ingen HP, jag har bara runt hörnet. Men du är ingen här! Jag är död. Ligg still då. Ja, jag ligger still. Twerka. Åh! Så. Nej! Sluta! Han är min! What is blood doing? Nej, du tog upp tjorvskotten. Var är ni någonstans? Här. Hatar no build. Here you have your money. Är det en grön pump? Ha. Nej. Okay. Tack så mycket Karlsson. Tack för isen. Nej. Alltså det där onken. Jiten. Vad gjorde blod? Ja, han snatchade från en kyrre. Kyrre. Snatchade från en kyrre. Jag tog en grappler. Framför ögonen på mig. Snodde en grappler. Shit, vilket skin. Maxat. Är den under mig den här eller? Vad gör du? Tackar! Nu hade du jävla tur, okej, jag fick en till. Jaså? Ska du med in i bilen eller? Skriver du kåken? Håller på och bygger. Jag bygger! Kåken. Jag tar fan den här lilla jäveln. Tar du brallorna sa jag? Nej. Tänker inte.
Nej, jag får flashback. Ain't no way. Vad fan? Vet du vad jag vill ta den? Åh, blod kasta iväg med. Blod. So. Mer boogies. Wow. Nu är vi bara, alltså vi är precis som är Fast and Furious. Fast and Furious. Bara så, family. Ba-da-ba-ba-ba-ba. I would have been a bad azoy. Nu skjuter de här framme. Ser ni? Det är fullskaligt jävla krig här. Där hoppar en buske. Häng med. Det är en buske här. Man kör på här kanske. Nej, vi tar high grounden här. Ja. I killed him. En till. Ja, en till där borta. Han är ju bakom den bilen om inte du knockar han. Nej, det gjorde jag inte. Nu gjorde jag. Helvete vad kills ni får, gubbsen. Ja, en kill bara. Team så tar alla. Ligger en porta fort där. Det är en porta fortress där. Orrar den då? Är det en grapple gun om någon ska ha en sån? Yes! Jag har den. Oh, en dead är det någon som har med, eller är det någon som har heals eller? En dead deedle. Någon som har heals. Jag har såna här har jag till det. Jag har, men du snatchar min grappler. Det ligger en grappler här. Här finns massa äpplen sen. Om en blå AK. Vass, bytte jag inte ut den där? Mm. Vad tycker du om nya kod? Det var så bra så att jag satt mig och spelade Fortnite. Tycker du är så utomordentligt jävla hatisk bara? Kolla, Drift King. I wonder if you know how to rip in Tokyo. Nu är det folk här. Vars han tog här? Där, de är buskar. Åh, jag ser. Det var 60 på en. 70 på en på brädan. Han på brädan är 2P. Vart han? Han på brädan är 2P. Ja, han låg. Eller han är knockad. En kvar. Någonstans. Där han kommer där. Det är han kvar. Jag riskerade mitt liv. För er skull. Vad fan är han? Jag vet inte var mina skott går! Alltså jävla horspel. Blood raging at Fortnite. Ja men vad, alltså. Jag tog. Har ni sniperkulor? Ja, jag har när du ressar mig sen. Tack. Hjälp till att ressa, hjälp till att ressa, hjälp till att ressa. God! Varför hjälper du inte att ressa ditt jävla... Men hur ska jag hjälpa till att ressa? Du håller in E. Om du håller in E. Går det snabbare då? Ja. Nej, det gör det inte. Jo. Tror du inte jag känner alltså, han här? Alltså, Perra kan ingenting, alltså. Han försöker lura mig så jag... Jag har inte tagit upp den rosa skaren som jag hämtade precis. Jag ska hitta dig iväg. Då hade jag väl tagit den själv från första början när jag dödade ditt lilla... Baby. Wow! Jävlar vad man kör iväg! Har du sniperkulor? Det är folk uppe på bergen här. Ja, jag har minus till det, Onken. Men jag kommer inte jag springa efter dig för att kasta dem. Nej, vart är du? Jag kommer. Jag behöver mini också. Hon ligger där. Okej, okay, varför vill du slänga iväg dem dit? Har någon sniperkulor? Här, Onken. Ska jag få? Sniper, sniper, sniper kul. Jag har inte, jag har inte. Håll käft. Nu måste vi upp. Jag gillar inte när du säger håll käft. Okej, förlåt. Jag var sugproppar någon av er.
Oj, yo, what does he mean by that? De är här, de kommer. Ta, på mig! Hur fan? På mig! På mig! Kommer också. Bakom det här huset. En downad. Yeah! Wow! Yo! Sheesh! I'm making tricks on them! Det kommer någon mer, tror jag. Var det ingen av dem som hade minis? Nej, det verkar inte som det. Bro, man kan vara helt cray cray med den här ju. Försökte du putta ner mig? Nej, nej, nej. Hallå, är det ingen av er som har sniperkulor? Nej. Nej. Jo, 12 stycken ligger där. Ja. Man ser precis tappat upp dem då. Till om du behöver AR eller något. Nej, det är bra. Man kan göra så sjuka tricks med den. Kan jag få låna brädan lite, Håkan? Varför då? För jag vill åka och hämta en grej sen en sak. Rex in a quarter house, dead. Fan vad snäll du var som lät mig få den. Ja, jag vet, det bara är så. Här nu ligger det ju för fasiken loot. Vad står det, Älvsborg i fittan? Guld, det är heavy assault rifle här. Skjuts. Oh, den hade jag velat testa. Det är ja, jag testar också den då. Fan vad låsrad mannen. Ligger guld i digel där. Oh, det är något mer här, det är något mer här. Jag sätter en sån, sån sugis på han. Ta den där och svälj. Ligger guld i där. Digo. Dead the deedle. Ja, och låg en blå pumpis här också. Det ska vara en kvar, för att de vill ju knocka den här, va? Eller dör ni en sista? Nej, jag ska hitta han. Sjukt att ingen har så minis på sig som man dödar. Var tyst. Shara my label is me. Shara my label is me. Tack Erik! Tack för resubben. Jag vet inte, det känns inte värt att ha på sig busken. Alltså den blockar ett skott visst, men om det inte är en sniper man blir träffad av, då är det ju inte värt det. Man kan inte svänga med den här ens. Wow, den här är ju helt sjuk ju. Jaha, man styr med musen. Vad sjukt. Ska färre med den! Ska... Yeah! Åh nej. Ta upp mig. Den kör på mig. Okej, okay, jag blev... Varför? Jag kommer under den. Vad fan är ni? Så! Det här är för roligt ju. Ligger medkit här, Honken. Är det? Ja. Ah. Vart fan är all människor då? Vet ej. Shut up my label is me. Where the people at? Det är tydligen så stökigt på matchen att de inte har satt igång andra halvleken. Moget. Vadå för match? Malmö-Älvsborg. Så... Jo, det är ju match om guld för fan. SM-guldsmatch. Ja.
brandlarmen gick på Malmö-matchen. Folk måste lämna. Oj då. Jag hoppas Malmö vinner. Folk här? Nej, jag hoppas faktiskt Elfsborg vinner. Vart är de? Jag vinner pengar om Elfsborg gör mål. Han är också sån harsplanka. Behöver assistans här, grabbar. Harsplanka, vad är det? Skateboard? Ja, eller snowboard. Det är en till här uppe, på ping. Nice. Han hade en guldig... Det är en till här någonstans! Guldig scoped AR. Han skjuter mot mig. 115. Ja, jag träffar också han hårt. Han borde vara någonstans. Han. 80, han är på dig nu, Honken. Jag har gjort mycket på honom. Ah, jag är död alltså. Nej, han är död. Alltså, jag kan inte hoppa upp. På här, ett HP. Jag är downad. Marka. Jag har markat. Han finishar mig nu. Jag healar, jag healar. Jag blir healar jag med. Är det här för gun du låg inne med? Here you have your money. Knocka han. Bror, han skadar mig. Nej. Han lasrar mig alltså. Bror, inga heals. Ja. Ja. Nej, jag tycker inte det är kul med förra alltså. Ja, jag tycker inte det är kul. Och min mat är snart här alltså. Tim, kan vi bara reagera på YouTube-video? Kan vi inte reagera på Gilles video tillsammans? Okej. Okay. Tack. Lade han kula så länge eller? Ja, okej. Okay, men då gör jag något annat. Då bara ta hand om er. Hej, hej. Hej. F, bro F. Men vad fan, nu är mammonens deal. Hör du mig? Ja. Men min stream. Vad så tråkigt. Hallå, hörs jag? Jag hör dig. Ja, jag råkar dra ut internetsladden. Åh, nu reconnectar min stream och så kommer jag behöva starta om min stream. Nu gick min stream offline. Screenshare du eller? Ja man. Ja man. JLC. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Vad är det? Nej, någon som skickar något askonstigt i min Discord. Så här uppesitta kväll och så är det bara massa korvar på ett element och bacon. Det är han har skickat till min också, 100 bilder. Det är ju samma snubbe, du vet han med potatisgratängen och chipsen i sängen. Han är ju inte frisk. Så potatisgratäng. Han fyllt upp hela toalettstolen med filmjölk och müsli. Jag visar din skärm nu så du vet. Bombaklad! Vi är på Landvetter. Vi är här för att ta emot M.R. Han åkte hela vägen från London. South London, my brother. Restrict, my brother. Restrict. Vi är här för... Okej. Okay. En chicken nugget på det. Yeah. Har du fått på dig McDonalds? Drive-in. Jag åkte hemifrån Horsen.
För de som inte vet vad Amdos är, det är ju Kalles halvtvilling. Big Bomba Class before bossing them ahead. Han är artist från South London. Han kör mycket... De är faktiskt jävligt lika dock. Jamaican reggae. Jag fattar inte. Är de relaterade på något sätt? Nej. Eller är det bara så? Kurdik på det. Ta kurdik på det. Nej, jag ska ha McFlurry också. Ta McFlurry på det. Vi ska ta emot han, sen ska vi in i studion. Kom igen. Lite nervös det här. Köpa något. Gött. Lackvis, eller? Vill han ha något? That is it! There is! De bara hör! That is it! Rock on bang! We're in the building! Respect! What's up? Respect my brother, big up yourself, man. Welcome big up to Sweden! Thank you, my bro. Thank you, my bro. Wagwan! He's my twin. It's my brother! Actually, you look alike. I know, nothing was you look alike very much. I found him! Big bomb book last bit. I was watching him. We always say, that is it, people. We got a surprise for you. Yeah. Okay. Yeah. Is that really what you're putting up? Får jag bara pausa snabbt? Jag måste bara fråga det. Vad menas det? Jag och Honken diskuterade det förut. Den här killen har gjort musik i 10 års tid. Big Bomba Klatt killen. Men det som slog igenom var... When I fuck pussy, pussy turn red. Vad betyder when I fuck pussy, pussy turn red? Vad menas med det? Alltså jag tror han menar alltså att han, du vet, han, alltså han så att det bara blir helt illrött. Drunk game crazy. Have you money? Ja. Imagine, det är musik i 10 och det är det som får dig att blåa. Ja, men jag tror, den linen. Ja, men det är det. Han bara maxar den alltså, så. Tills det blir sån irritation att det bara blir helt rött. We need to wait for the red carpet. Respect, my brother. Welcome. Thank you very much. Fully active. Fully active. Nu har vi hämtat dem och nu är det raka vägen till studion. Ja. För nu ska vi spela in låten. Ja. Det är det som är grejen. M-Dot och Kalle ska ju köra en remix på... Collab. Ja, Pussy Turn Red. Whatever he said. Yeah. Hey! But me and Mr. Pussy Turn Red. You know what I want. Well, listen, we're here to give some Jamaican patois lessons. You see the general there? Yeah, man. Man make him know everything. Yeah. Real Rasta, man. You're going to see him turn up in shorts. I'm joking. Real Rasta, man. This is the Pussy Turn Red car. Listen to me. The Big Bomba Clark wagon. I like the Big Bomba Clark wagon. Your blood clot, yeah. You didn't see the big wagon? Don't fuck up. I'm not. He drove over. How was your thoughts when you saw Kalle for the first time? Honestly, I didn't take much notice of it because everything's going so crazy and crazy. I didn't really take no notice of it. It weren't until like we've actually spoke and you said about coming over. That's when I really looked into it. Yeah. Mm. Because in Sweden, you know, everyone has seen it. It has like 2.7 million views on TikTok. And I googled, there's only 10 million in Sweden, 10 million people in Sweden. Yeah. So it's a third of it. So I'm presuming, we nearly got half. So basically, what we're trying to do, everybody's going to see it by the time we leave it. Come in and give a fuck, come in and give a rough laugh. Make your body, make the pussy dark. Fit the empty base, now on your fully dark, a woody pussy blood clot. You know we fully dark. Step in and dance. Grab my money fast, be near the funny talk. Chick up there, everybody go. Cool. Sweden, we're here. We drinking but we ain't drunk. We ain't know about that. Alltså man älskar honom. Han är helt otrolig alltså. Vi är utanför nu en studio, vid spinneriet, så vi ska in och göra en remix på Turn Red. Looking like it's the end of the video, guys. Yeah, no, nice sure. To see you. Nice They've to see you. Got me in Sweden, and now this is the end of it. Han är god nu. Jag kan se dig glad. Nej, bara jag Wagwan. Det enda han säger. Paus. Den här videon är i samarbete med Anyfin, som vi har jobbat med mycket tidigare. Nej. Fuck you, Ed. We do this for free. Nu är det ju dags. Jag ska öva lite på mina lyrics. Är du nervös eller? Jag är taggad nu. Ja. Men det kommer vara svårt alltså. Är du lite nervös? Ja, det är jag. Absolut. Alltså, men det ska bli nice. Man förväntar ju sen då att du ska få till någon typ av Jamaican style här. Mm.
Det är ju slanget som han sa är väldigt viktigt. Exakt, gial. Det är så dumt det här. Det är också fantastiskt. Man fattar ju inte att han står här nu liksom. Det var så ännu sjukare att han står här. Att hans kompis var hårt. Ja, i november. Jag frågade, är inte det kallt på? Nej, det är gött. Big bomba trap gal fucking army bed. It's better, right? Big bomba trap gal fucking army bed. Big bomba trap gal fucking army bed. He's got to be M.R. He's got to be M.R. This is what we were just talking about. Say, me and Ringo say, when we are taught like this, when we say, big bomba clap if I bought in a me head. Yeah. A sexy girl says she want to give me head. When we fuck, but you zoom, you have to go into it. Like, big bomba clap girl, you fucking on me bed. Ah, oh, that's it. He's got the tone, the deepness. Ras clap. Business. Yeah. Yeah, we don't play. You see, when you hear that tone there, everything changes. You see M. Dot stand Jesus. Up on stage. And sometime you hear. Ricky Selecta Gothenburg. Fully acting father, yeah, that you know what time it is, I'm murdered. Fully acting my father! Stjärnorna på och ta fram lyrics till deras remix. Kalle hade ju skrivit lite texter. Men ja. Big bomba clad gal fucking army bed. Wipe on the floor, wipe on the bed. Det handlar om något, det var en tjej som gick upp i en trappa och så sparkade han. Diamond eller vad fan var det? Ja, hon blev diamond. Det är ju för Kalle. Hon blev diamond, jag vet inte. Någon blev diamond. Wipe on the floor, wipe on the bed. Wipe on the dresser, wipe on your head. When we fuck pussy, pussy turn red. Does it work? Does it work? Han har ju bra energi alltså. Han verkar supernöjd. Ja, det är vi med. Big bomba clad girl fucking on me bed. Wipe on the floor, wipe on the bed. Wipe on the dresser, wipe on your head. When we fuck pussy, pussy turn red. Now we need the, yeah. All right. the vibes to go with it. I think what we should do. Big bomba clad girl fucking on me bed. Han är så emot att kolla, han tänker förklara någonting. Han bara, nej, jag ska fortsätta kolla. What you should do. Big bomba clad girl fucking on me bed. Wipe on the floor, wipe on the bed. Wipe on the dresser, wipe on your head. When me fuck pussy, pussy turn red. That is it. Holy active. Nu använder det. Big bomba. Ta fram hela jävla din själ. Big bomba clack, y'all fucking on me bed. Wipe on the floor, wipe on the bed. Wipe on the dresser, wipe on your head. When me fuck pussy, pussy turn red. Rock on bang. Okay, we try. Det låter bra nu. When me fuck pussy, pussy turn red. Abby to them, man. Don't play with him. Don't play with him. He's got it. He's got it. Everything fully is all right. Fully acting me father. Was it? Was it? Was good? It good? It was really good. Management. Yeah, it was 8 out of 10. We have to go for a 10 out of 10. Okay, I'm gonna try it with some more energy. Yeah. Big bomba clock, y'all fucking on me bed. What the fuck, pussy? So now we're gonna go for kind of boosting up yourself as who. So the next lyrics, you're gonna carry lyrics. On from when they say pussy turn red. Yeah. You're just gonna come back in, Mr. Pussy turn red. Swedish man says she won the lead. Okay. Yeah. But I'm gonna write. Let me get your phone and let me write down the lyrics and we'll finish that because you've done half of it already. Fine, yeah. That's amazing. Quick and fast. Quick. You're honest. That's what we need. Goda glädje, jag ligger inne med nu. De där är faktiskt lite... Läs glasögonen. Mr. Pussy turn red. Swedish man says you want the lead. Skin out your pussy, take fuck and give me head. Gymnastic. No, the pussy dead. Skin out your pussy, take fuck and give me head. Gymnastic. No, the pussy dead. So you don't put no gap in that okay, one. Okay, this there. One's gonna be skin hard. Skin out your pussy, take fuck and give me head. Okay. So you see when I say I got all the pussy turn right. Skin out your okay. When we say I'm texting a lesson, you want to give me head. Yeah. So you have to try and catch it on the roll there. But you can practice that one there, little piece, you know? Yeah, man. Mr. Pussy turn red. Yeah, man. Swedish man says you want the lead. Skin out your pussy, take fuck and give me head. Yeah. Okay. It's gonna be hard. He really needs to like picture in his head how stinky this pussy is. Mr. Pussy turn red. Swedish man says he wants the lead. Skin out your pussy, take fucking give me a head. Gymnastic. Now the pussy dead. If I die, this is who's gonna be recording my new music. So yeah. But it's gonna be good vibes, man. Yo, do you know what? I'm tired, but do you know what? What a good vibes. I can't believe you done that.
You catch that good in a bed. It's not easy to catch good in a bed. The part where we say, skin out your pussy, dick, fucking give me it. It's not eat them thing there. It's not easy. It takes a lot of years. But I don't know if I need it. Me father. No, skin up. Okay. Banjo, come here, say. Come here, Banjo. And if you look at me, father. God damn it, she get the wrong. Come in and give a fuck. Come in and give a rascal. Bedroom bully. Oh, there you go. Oh, you need to do that. Jag kommer bli så B. Jag låter som B. Nej. Nej, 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 nej. Ha? Jag kan inte men, göra det bättre alltså. Men, ta en kopp kaffe och en havrefras. Havrefras? Nej, vad är det för något då? Havrefras. Oreaktiv. Havrefras i flingor. Ja. Everybody gone. Gone. Quick and fast. That was fine. G, big up. Up, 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 up. Fully acted. Hey, it's a wrap. Well done, my brother, man. Big up yourself. That is it, my G. Fully active. We've done it, people, man. Remix turn red. Yeah. Big up the lads. Respect, man. The remix respect, is done. Man. The remix is done. That was a fun time. Yeah, we're going to shoot the video. Yeah. Handshakes. Now it's going to get active. But nah, wicked, man. Yo, I can't believe you caught that. But honestly, like, all jokes aside and all, like I know this is fun and it's funny and this stuff, but he's done really, really well. Ringo! Thank you, thank you. Oh. We have a John Mia can write this. Yeah, that's a double camera. Make him clap. Look what at me. I'm operating. He's operating. But you are gone. Tell him, say, if you... Oh, how he done well as a Jamaican. No, man, a bad boy sitting here depend, man. Bad boy thing. Bad boy. When man say a bad boy sitting here depend, it means you a bad boy thing you deal with. Him a general in a this. Yeah, man, a good him boy. Him a god in a earth. Yeah. You see me? When we say earth, hög som ett hus. We mean the world. Him a god. Kolla hans ögon gläds. Fully active, my father. When we say fully active, I mean fully active. Ja, kolla du vet hans här, när han var här. Han var ju i Göteborg när jag och Hans och Eris var i Göteborg. Your associate. Yes, my father. Så, kollade vi hans insats. Han rökt ju. Direkt han kom hit, han köpte hash. Ska jag kolla in i kameran då? Nej. Vad händer? Ja, nu ska vi spela en musikvideo. Och Kalle måste ju komma in i flowet. Det är mycket, många verser att lära sig. Ja. Men jag gör det bra. Ska vi köra från start då? Ja. Ja, lycka till Kalle. Vad ska du spela in nu? Oh, mamman. Respect brother. Respect brother. Ja. Big Bamba klackar fucking on my bed. Why Bondi floor? Why Bondi bed? Jag ska lyckas att träffa denna. Det gillar jag. Men någon måste göra det. Ja, fan, vi har en video att göra det. Ja, exakt. Kalle är duktig faktiskt. Han har musiken i sig. Sa du om det är lite osammanhängande i videon nu? Men vi har behövt att fokat på musiken. Vi har liksom en dag på oss att göra allt. Ja, men då åker vi hem igång. There's a lot of pussies. Ja, det är mycket snack om någon slags röd framskärt. Mm. Det här är ju, vet du vad? Tänk om Mbot blir liksom störst i världen och vi har fått möjlighet att hänga med honom nu. Du vet, han blir nästa Drake. Det är brutalt. Du vet, om ett år kanske han skrattar åt oss. Jag kommer inte åka mer, men nu fan sitter vi här med honom. Då ska fan vi med på turné. Då ska vi med på turné, ja. Så jävla konstigt är det egentligen. Men fruktansvärt roligt. It's a wrap. Nu är det till Röda Sten. Nu ska vi åka till Röda Sten. Vi måste käka. Vi har inte ätit någonting. Klockan är 3:30. Vi har börjat till frukost. Och inte ens det. Men vi äter kakor. Vi äter kakor och dricker kaffe. Oj, vad glänser det var. Vad tror du? Ja, det här känns asbra. Jag är helt slut nu. Jag behöver lite energi för att fortsätta videon. Ja, men lite mat tror jag blir bra. Jag har ätit kakor klockan 3:30. Men vad är du sugen på då? Vilken jävla studio de har fixat, eller? Alltså Röda Sten. De hyr det väl? Eller? Ja, men det är ju en sjuk studio. Okej. Berlin Dönen. Ja, en Dönen. En sån. Det här är dyr att hyra alltså. Två, ja. Och så två stora starka på det. Ja. Söt. Se bara, ni har en gång med sig kommer Lukas zooma in på mig. Jo, men... It's art, man. Yeah, man. You know me? Yes. Ah, okay. Kort. Big up. Det är min brorsa. Okay, is that fans in Sweden? Yeah. You know me. You know me. Is it your first picture in Sweden? Yes. Yeah, that's my first picture in Sweden. Yeah. Exactly. Here we go. Here we go. Good one of many. Here we go. Yeah. Great. Det var ju kul. Ja, det var kul. Premiär selfie i Sverige. That's the video. The first one. We got a picture.
first time. Go on, Chita. Driver! Don't stop at all. Han är... Han var stor, bror. Torped. Jävlar. Jag redan på TV där borta. Om man... Kalle. Jag är på Röda Sten och spelar in musikvideon nu. Det här är ju vår första vlogg på väldigt länge. Det blir lite konstigt, ja. Det blir lite konstigt, men, ja. Och vi ber om ursäkt för det. Men det är också så här, ni får ju en musikvideo också. Ni kan ju klicka in på den också. Så, nu är vi klara. Ja, vi får ju bara säga så här också, att den här musikvideon... Den ligger ute nu. Den ligger ute nu, så det kommer två avsnitt idag. Ja, M.Dot, featuring... Carl Demon. Nej, vad heter det? Featuring. M.C. Featuring. Ja. M.C. Sweden.dot. Sweden.dot. Listen, watch out. M.R. featuring Carl Demon. Carl Demon. Turn Red Remix. Remix. Swedish Remix. Han gjorde hans namn till riktigt så underground. Från Carl Demon till Cool Demon. Cool Demon. Cool Demon. What is it that turn red? What is it that turn red? Det lät ju rockig. Det menar jag säger, the pussy that turn red. You have to deal with the pussy that say it mash up. Yeah. Don't forget to go in and follow M.Dot. And what's the name of your channel again? Ringo Vision. Ringo Vision. 24-hour kitchen. Yeah. Make sure you check him out. Loads of Jamaican food. Learn how to cook Jamaican food outside. Really cool stuff. Make sure you check out Cook and Vibe. Yeah. That's my channel, Cook and Vibe. We're doing cooking and vlogs behind. Fool, det är min fader. Big bomba class, det var bossen av mig. Att sexy galen säger sig vara i mig. When my fuck pussy turn red. Gymnastic. No, the pussy dead. Big bomba clock, girl fucking on me bed. Wine pon the floor, wine pon the bed. Wine pon the dresser, wine pon your head. When me fuck pussy turn red. Me say pussy turn red. Swedish man says she wants the lead. Skin out your pussy, take fucking give me head. Gymnastic. Now the pussy dead. Hey, shiggy wiggy slam, lick up my tallow hard and body lock. Shiggy wiggy slam. Don't run with the Swedish man. God damn, she get the wrong. Cause me no give a fuck, me no give a rascal. Bedroom bully, make the pussy talk. Big dirty bass, the one you fully dark. How the pussy blood clot, you know we fully dark. Stepping out the dance, laugh and a bra. They bread the army money, run my money fast. Meaning in a funny talk. Chick got there, everybody gone. Jag tycker det är, det är så. Alltså det var ju ändå fet production på det ju. Jo, jo. Puss. Fully active, min fada. Pussy turn red. Jo. Oh. Nu då? Jan Bulom, vi ska... Ja. Eller? Ja. Eller ska vi spela något? Du får välja. Vill du spela lite mer M3? Du har fastnat alltså. Ja, men jag tycker det är kul. Så kör lite M3. Om Hancho kommer. Men han skulle bara göra käk och grejer, sa han. Då kör vi bulla till Hancho kommer. Okej. Okay. When the fuck pussy. When the fuck. When the fuck. Oh, what did you do to me? Get the money, babe. Fucking on the kitchen and I fucking on the chair. Jag ska gå in här och titta på mina senaste spins här, honken. Ja, det var inget. Jag visar en skärm nu, så du vet. Är det okej? Okay? Ja. Holy active fire. Oj, vilken level är Hancho på COD?
Typ 25 kanske, jag vet inte. Också rätt hög. För man unlockar någon armory i 25, jag fattar inte vad det är för någonting. Gunner West, eller är det 25 man unlockar den? Nej, jag vet inte vad, det var någonting med... Någonting med armory. För de olika västarna är ju olika... Alltså, vissa gör så att du laddar snabbare och vissa gör att du springer snabbare. Har du en slott vi kan köra eller? Jag är så jävla trött på Gates och Starlight och... Kolla här. Tjena Ante! Vad var det? Vilken slott? Mm, vet du vilken? Shield of Sparta! Hade jag velat se. Kör vi den. Shield of Sparta! Malmö gjorde mål. Nej. Starte! Malmö gjorde mål, bror. Heja Malmö, eller? Nej, för fan. Elfsborg. Ja. Om det blir 2-1 nu. Eller det räcker med 1-1 för Elfsborg, tror jag. Så länge det blir lika så vinner de allsvenskan. Vad fan? Elfsborg. Men vinner Elfsborg 2-1 vinner jag 4 lax. Och vad står? Står det 1-0? Ja, 1-0. Come on. Bitch. Reason! Motherfucker. Fully active, my father! Innan vi åkte till Pinchos så spelade vi den här. Ja, jag kom in på $5. Eller var det i taxin? Nej, det var innan. Oj, oj, oj. Kom igen nu då. Oljakt i min färda. Kom igen. Tifaro. Den här går så jävla snabbt att snurra alltså. Yeah. Testa turbo snurra en gång. Vi bara ser hur det ser ut. Det går. Det är inte ens quickspins nu, fattar du? Oh my god! Bam, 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 bam. Fy fan vad snabbt den är, brors. Kolla, ljudet är bara efter, hör du det? Fy fan det här, bror. Det var 30 snurr. Där ja. Helvete. QQQ. Nej, varför åker inte den ner? Den måste landa i hela... Ja, den måste landa i. Tråkigt. Nu åkte den upp. Ah, vad blev det så då? Någon random kommer... Ja. Oh, retrig, okej. Okay. All right. Jag hade en snurr kvar. Ja, men det här, du, det här kan vara så. Landa mer skyld. Mer skyld. Mer shields. More, more shields. More, more shields. Barriärer. Bro, det har inte kommit en enda shield, mannen. Där, tack. Barriärer. Okej, okay. Oh. Base, kom igen, hit. Sex och kämpa. Ja, nej. Det var inte bra det. 107, eller? Ja. Oh. Det är inte dåligt, men... Den är okej. Okay. En 100 kexare, typ. Ja. Alltså, det här... Det här är horse deluxe. Det går fort. God damn. Kan inte jag bara få en
5000 x. Jag tror det finns en ny vad heter det? Jag har spelat Fishbonanza. Fishbonanza. Eller vad de heter? Nej, vad heter de? Splash. Det finns en ny Splash. Tror jag. En julversion. Den måste vi in på. Jag tror alltså jag såg på telefonen, jag fick upp en ad. Jag vet inte om den är gammal eller ny. Jag kollade nyheter och det såg inte ut att vara något som jag inte har spelat. Den har jag spelat. Kan fan vara gammal och fuck, tror inte det är någon. Där är No Limit senaste. Den är inte sett Roadkill. Den är bajs. Deras senaste var riktigt tråkiga. Den här är bajs. Alltså den är bajs. Bajs. Jag tror jag gav den här typ 380 snurr. Och det, när man kommer in i feature när det blir två såna wilds. Ja. Bajs. Bajs. För det är, det kommer wilds och sen är det en bil som ska köra över wildsen. Men den missar varje gång alltså. Den största tamben jag fick det var på typ $10 kanske. Men det är alltid, alltså det är, jag tror den är en slott är ny. Den bara tar pengar, bara tar och tar. För den ska ha kapital att betala ut sen. Tar. Det är slotten som gör det, inte spelföretaget. Ja, nej. Det är slotten. Ja, men annars har inte den, alltså för vet du, det är liksom så de har gjort. De har laddat varje slott med kapital. De tar sig inte från ett konto liksom. Varje slott har sitt eget konto med kapital. Så nu den bara tar och fyller på tills den kanske 2 miljoner! Och sen då börjar den peka. Ja, men den här lär jag ha cashat in. Bara jag har fyllt den här med 1 miljon. Kolla, nu blir det feature här. Och nu vill vi att bilen ska köra över wildsen. Men den kommer åka här. Zab, zab, zab! Och missa varje gång. Kolla nu. Jag får en träffa. Oh, nej, en träffa. Roadkill. Kolla. 8. Bam. Zam. Och så tillbaka. Missa där också. Nu ska vi se. Igen. Ja. Nej. Va? Den var åkt tillbaka där. Båda gångerna. Det vann vi. Men jag tror den automatiskt åker tillbaka när den missar, tror jag. Nej. Gör den inte? Nej. Det är god musik dock. Alltså jag har aldrig fått bonus i den här, så jag har ingen jävla aning om vad fan det är. Ja. Ja. Och det var det vi vann. Tre. Nej, nu! Är det bonus nu? Nu ringer det här. Är det här bonus? Okej, så när de blandar så där, då vet vi om att det är en träff. Så fortsätt där, ja. Mycket bra. Fortsätt att landa så. We love it. Vad händer nu? Det är lite svårt att hänga med den här, jag ska inte ljuga. Såklart. Det var första gången jag fick bonusen i alla fall, men... Känns ju svår alltså. Ja. Jag menar boys, jag gillar inte den här. I don't like it. $30 då. Det var ändå bara så. 40 var det. 40. Åh, oh, var det $30? Jo, ja. Risky. Nu ska vi in här lite snabbt bara. Kräma en 200x-are. Få lite kapital. Yes, Risky. Oj, vad den äter. Där, ja. Vinna. Haha!
Fully active, min fada. Fortsätter träffa. Jajamän. Brottan där. Nu måste det landa i mitten här. Nej, det där är inte bra. Det måste landa någonting i mitten här. En sån, ja. Och nu måste du ta bort grön. Bara den inte försvinner nu. Det gör den. Lilla jävla... Usch. Cashbo. Fully active, min fada. Jag begär inte mycket. Jag behöver bara en 15 000 x hit. Tycker inte det är mycket begärt ändå. En 15 000 x. Så är vi nöjd. Hej Emil. Nyaste Sugar Rush. Där är vi nu. Vilken är Sugar Rush nu igen, Honken? Sugar Rush, det är ju den med karameller och grejer. Jag växlar alltid ihop dem. Jag vet inte vilken som är vilken. Kan det här... Nej, den är från igen. Åh. Oh. Björnarna som det blir multipliers efter varje träffa bakom dem. Okej, okay, ja. Ja, finns det en ny sån? Jag ska välja, jag gillar inte vanliga Sugar Rush. Förlåt, jag var lite så jag ska. Abu har watch party. Mm, jag såg det. Den nya faktiskt. Jag tror inte de har den här. Alltså, då borde den ha varit under nyheter. Alltså om den är ny. Who's turn red? Fully active, min fada. Frågar du det här, Mr. Kuk 80? Får gå och fråga han. Here you have your money. Hur går det idag, Rockhus? Om du tänker på gamblingen? Åt helvete, som vanligt. Men nu feature igen, så en 15 000 x, så vi är glada. Okej, ta väck grön här då. Jag tror den där saboterar mer än vad den hjälper, om jag ska vara helt ärlig. För nu tar den bort här i mitten, va? Nej. Nej, vinna. Och 10 x. Nu kör vi, Håkan. Okej, okay, förlåt, jag var lite... Jag lyssnade på Bo, förlåt. Nu är jag här! Retrig. Come on, baby. Nej. Fully active, min fada. Tror den här är kattkuk, alltså. En hit. Kattkuk. Ja, jag tror det. Nu måste du retrigga, det är för lite tjejer, va? Ja, det är det. Fan. Full line, är det då? Ja, en full line. Oh, men det var ju ändå lite så god hit. Det är nog så väldigt hit. Har inte du live, Honken? Nej, jag gick precis off. Jag ska gå och käka och lite sånt och dra i mig snart. Aha. Jag tänker nog köra dubbelpass idag istället. Dubbelpass? Ja, jag kör upp kväll. Sitter MB3 ikväll. You really wanna level? Yes, I fucking love MB3, dude. Fan, en nivån innas.
fully active, my father. En ifrån igen. Vet du vad jag beställde? Berätta. Max. Mask. Mask. Vad tog du då? Dubbel frisco och två cheese. Det är min go-to nu för tiden. För jag har märkt att pommesarna där är inte så jävla goda alltså. Vart då? Max. Gillar du McDonald's mest? Ja, McDonald's pommesen om det ska vara pommes alltså. Jag tror fan också att jag föredrar dem. För det som gör pommesarna gott på Max är i så fall om du har en bra dipp till. Och bara mosa dippen, men pommesarna i sig är fan inte nice alltså. En ifrån. Eller bara en bonus till. Med lite retricks, bara så. Bara så. Jag körde den nyss, det är inget fan av den. Du ser, jag vill köra lite nya slots. Rätt tillbaks hit, Moon Princess. Du, jag vill se Twilight Princess dock. Vilken är det? Det är Pragmatics. Twilight Princess? Nej, inte Pragmatic är det väl inte. Vad fan är det? Är det Pragmatic förresten? Kanske är. Jag vet inte, det är någon sån. Eller är det Play and Go? Nej. Ja, det är Pragmatic. Jag vet inte, den har aldrig slått för mig, Twilight Princess, men det känns som att den kan slå. Varför känner jag igen den? Jag vet inte vilken det du är. Du har kört den, du har kört den. Det är också en trosa. Där är vi inne. Hanji Didi, fully active, min fader! Fully active, min fader! Hallå, Hanji Didi! Hallå Timmy-titi, lämna bad! When the fuck pussy, pussy turn rave? Nej, fy fan vilken dålig, titta den bara den förstörde den mina blåa där istället för att... Nej, det är en ifrån igen va? Ja, det är det. Fan. Laddar upp en kula? Den är snart slut. Om den inte... mirakulöst ger oss en... 15 000 X! Fan, han trodde vi inte alltså gick och försökte träffa M-dot när han var där, alltså GBG. Vet du när han var, brus? Ja, han var ju alltså han var ju bara gatan upp. Nej, men han var via entret, vi var centralen. Det var inte gatan. Nej, men han var ju där han klippte sig, du vet. Ju där på Pinches. Ja, han klippte sig där. Det är ju bara någon gata ovanför oss eller? Alltså där vi var. Vad fan gick vi då? Hä? Vi var ju i Nordstan. Ja. Och han var ju i, vad sa du, vad heter Pinches? Ja, det är Järntorget, brus. Det är några hållplatser, men det är nära alltså. Va? Jag tror det var alltså vid gatan, du vet, som är uppåt mot... Nej, det är så dåligt. Mot Weekday, ju det. Nu blir det gap det här. Det är en kvar igen. Ja, just det, det ligger andra lång, va? Mm. Ja, just det. Jäder. Igen, en ifrån. Först borde den bara laddas upp, Tim, förstår du? Nu det kommer snart den där en sjuk pattern. Vi har fått en 75x var det, va? Jag vet inte vad det var i x, men... She give me wicked his love. Jag tycker du kör till 300 och sen kör du Twilight. Denna kommer ta din bulla. Denna kommer ta din bulla. Denna kommer ta... Kommer. Kommer. Hej, Sebbe. Jag ska kunna sluta lyssna på den här låten. Okay. Vilken? Nej! Du tycker den är bra? Ja, bra. Det är en vibe. Jag har typ inte lyssnat på det. Jag lyssnar bara lite. Jag ska låta det igenom bara. Är det den hardstyle-låten? Nej. Pink Pantress. Jag skickar den till dig, Tim.
Pink Bra. Panthers och Central Sea är det. Rör den team. Nej. Sätt på den, lyssna på den. Är det någon UK drill? Det är, nej, det är ingen drill. Det är riktigt 2000-talet vibe alltså. Så här, yeah, 0-0. Det är så här, ah! Lyssna på den, den är äldre så. Den är äldre så. Eller den är äldre så. Who's it, Iron Raid? Mm, jag såg det, krigsgurun. Och sen fick han här om dagen också, fast han körde $10 bet då. Och så kom han in i bonusen på Gates. Öl smakar kladdkaka i Lappland och så... Där landade han ju... Vad fan var det? Han landade bra där. Fan $1,000 typ. 1,5 kanske. I Lappland, i Lappland. Så han har fan haft flyt på senaste Norpi. Norpi Torpi? Han har väldigt mycket. Ja, han har det. Han har förlorat mer dock. Jag har med. Jag tror jag är den enda i gänget som ligger plus. Väntar du bara. Nej, men jag har slutat. Snart. Snart slår den! Snart! Nej, det var någon som skrev det när han väl fick det, mister. Jag tror det var 5. Men 5 är ju irrelevant på Gates ändå. Fantastic! Fantastic! Get it! Nej. Måste du ta bort blå? Den tar bort! Sen om jag får ett barn... Nej, den måste droppa en blå här. Det med DAS X alltså. Nej, det är en ifrån igen. Fy fan! Det där är sjukt. Vad säger du, Jocke? Nej, jag säger om jag har fått barn och jag ska fixa fonder. Då ska dubblera det sen. Med DAS X bara. du har en så bra plan, va? Ja, ja. Och om min son ska fixa UF-företag. Där. Bam. DAS X. Kan du inte lite bättre kapital då? Alltså, ska man säga grattis på första dag till dig nu då? Nej, det är nej. Vadå till Tim? Ja. Ja, du är ändå halvvägs, Jani. Du kan få ett halvt gratis. Ett halvt gratis. Faktiskt. Ge det. Nu. Sjukt ändå. Vad fyllde du 28, Tim? Mm. Okej, det här är nog för... Jag kommer säga det. Du ser inte ut att vara 28. Det är ju tack, 33 dock. Det där var taskigt. Oh, nej, jag skojar. Du ser. Okej, mammas död nu. Du ser ung ut. Det gör du faktiskt. Du ser ut att vara 28. Men han så däremot. Aj, brus. Ja, brus. Låt oss inte örfylla upp det, honke. Men dock, alltså helt ärligt då, om man hade sett Tim, man hade inte vetat hans ålder. Vad hade ni gissat på? Jag hade nog gissat på... Alltså, jag skulle faktiskt gissa på... 24-25. 25 skulle jag ha sagt. 25. Jag tror... Jo, 25 tror jag är bra, alltså. 25 är perfekt, man. Ja, jag tror 25 är bra. Jag funderar på Håsa sist där. Ja. Chatten, om ni ser mig då, vad gissar ni på då? 12, 12, 13, 14, 12, 12, 12, 13, 12, 16, 12, 15. Jävla. Oh, fucking bitches. Det var inte en enda över 18. Nej, en ifrån alltså. Dina high pitch screams. Det är bara som om mycket östrogen heter det så. Ja,
Damn. Damn, 36, damn, 36. Vad fan ska den där hjälpa? Det är helt mycket grön här, alltså. Åh nej, det är en ifrån igen, den kommer inte bort hjärtan och grön. Fan. Tar han aldrig bort premiumsymboler? Nej, eller jo, om det är, den tar alltid bort två, men den börjar med bajssymboler. Mm. Så om det är en premiumsymbol så ryker den inte. Nu går det riktigt snabbt. Eller va? Den tar alltid bort två stycken. Jaha. Så om det är tre så är det en som blir lämnad. Varför ska du överkomplicera saken? Den tar alltid bort två stycken. Vad är det du inte förstår? Ja, men två stycken premiumsymboler. Eller två stycken, vadå? Är det två premium? Då tar ni bort två premium, eller vad menar du? Ja, men om det är tre premium då? Då tar ni bort två. Ja, så det lämnas en. Men bro, jag vet inte om du driver med mig nu eller om du... Jag vet inte om du lallar med mig nu eller om... Hur många är inne på GTA nu? Bror, okej, okay. Är du redo? 23! En söndag. Kvart i sex. Nej, jag kommer... Jag antar att det är han du har bannat. Fully active, min fada! Honken. Fully active! Nej, okej, okay, skitsamma. Ja, förlåt, vad sa du? Nej, det var inget. Det var inget. Jo, men, jag hälsar på min pappa. Vad sa du? Jo, men säg, Tim. Det var inget. Hej, Tim. Tjena, farsan. Alltså, tjena. Ja, det där. Ja, du hörde. Hur är läget? Det är bra. Trött på din son. Ja. Och grattis till er båda. Tack så mycket. Tusen tack. Tack för käket. Skyrje Birjas. Ja, du ja. Men jag ska köra alltså. Nej. Ja, det är klart. Folk kommer efter fotbollen. Alltså, Trusty, du måste sluta vara en sån som försvarar Förnuftberget hela tiden. Det är inte, då har det varit allsvenska final nu senaste tre månaderna. Du måste släppa det, bror. Serven är döende. Mm. Fully active, min fada. Fully active, min bada. Bada Porsche. Vad fick du för mat? Dubbel frisco. Och så två cheese. Är du helt roig, du gubben? Alltså, brorsan, du vet redan! Fan, vad nice det hade varit att bara kunna kolla film. Dock var det 60 personer klockan 21 på en... Men det är inte bra. Det är inte bra. 60 pers är inte bra, bror. Servern har 126 slots. Det är inte bra. Nej, ny server får komma klatsch nu alltså. De får komma klatsch. Give me a reason to want to make me the pain. Ska vi spela något eller? Mm. Vill ni köra Call of Duty? Jag tror att vi spelar Aram, tror jag. Vi kan köra Call of Duty, men... Jag vill veta hur jag löser in de där koderna. Hur gör jag det? Vad är det? För jag fick en länk. Du har någon hemsida. Precis. Och jag gjorde ett konto och reggade mig. Men... Men den är ju inte kopplad. Men jag fattar inte. Hur ska jag kunna koppla när jag har gjort ett nytt konto? Nu är jag inloggad på det. Jag har lagt in koden. Två XP-codes. Men hur... Hur får jag den till mitt konto? Vad är det?
Åh, oh, vad gott det här var. Skapa ett ack på Monster så kommer du få en kod. Sänd in på Call of Duty hemsida och skriv in. Men jag är på callofduty.monsterenergy.com. Jag har inte fått, jag vet inte vart är min kod. Mina koder står det, sen är det min e-mailadress. De kanske finns i e-mailen. Ska vi bara köra dem? Har din farsa 7TV eller? Vi kan ju köra Aram medan honken äter. Ja, faktiskt. Det kan ni göra. Mm. Mm. If you want to. Vänta. Alltså den fluxan, den du skickar nu. Skriv in din kod. Jag har gjort det, men vart är... Jag får ju ingen kod. Jag skriver bara in en kod här. Skriv in koden. Din kod är inlagt i kontot. Okej, okay. Vart är mitt konto? Jag fattar inte. Varför har de gjort det så... Varför har de inte bara i MV3? Alltså man kan så. Ja, att du får koden och så skriver du bara in den. Här, enter in your code. Men vart är min kod? My code, så jag går in där nu. Vart är koderna? Och jag kan inte visa på streamen heller, för de är ju säkert här på skärmen någonstans, bara att jag inte ser. Men det står ju på burken, du köper i koden. Ja, om det nu var så simpelt. Men det är ju inte så, honken. Varför inte? Och jag är på norska. Det står två boxer funnet på kvitteringen. Den är så långt. Okej, men vart är koderna? Det står två XP-codes. Under kapsylen. Är den här? Enter your code. Just unlocked. 2 minutes of double XP. Var det allt? Köp bara en drös med monster, bror. Var det allt? Allt är jobbigt för 2 minuter. Det är sinnessjukt. Var det allt? Är det var det allt? Ah. Åh, kolla. Yes, nu kommer jag hypa till här. Nu. Helbälte. Öh.